Det är aldrig berättat. Ove Pihl, 30 år, i reklamvärlden. Författare av Bengt Danielsson. Utgiven av Wahlström Widstrands förlag 1988. Uppläsning Torsten Wahlund. Vem är Ove Pihl? Lördagen den 19 april 1986 börjar inte bra. Under den gångna veckan har jag ringt tio samtal till olika firmor för att få hem en golvslipare. Just nu står två bilar och två gäng med golvslipare utanför huset. De blänger på varandra. Och jag, Bengt Danielsson, trycker bakom gardinen. Min fru går ut för att försöka skoja bort dubbelbokningen. Samtalet hörs ända in. Och Jag ser kraftiga armar som höjs i luften. Om två timmar ska planet till New York lyfta. Tänk att de alltid ska vara så starka, de där människorna som man inte vill ha att göra med. Så drar de fram plånboken och lyckas förhandla bort det ena gänget för 600 kronor. De försvinner med en rivstart tillbaka till stan. I taxin ut till Arlanda International Airport tar jag mina flygpiller inte mer än ett har läkaren sagt. Jag tar tre för säkerhets skull. Det är långt från Sverige till USA. SK903 lyfter klockan 11.40 utan att jag är riktigt medveten om det. Jag tankar en gin tonic för att bli helt säker på att vi inte ska störta. Dagens film i planet är en tjej Rött, som jag sett på bio hemma. Men jag kämpar för att hålla mig vaken till den underbara scenen i garaget. Vem är Ove Pihl? Vet han det själv egentligen? Ja, det är klart att han vet. För Han har alltid svar på tal och är självsäker. Nu sitter han i New York i en sorts frivillig exil under ett år. I mitt handbagage ligger den här bandspelaren och 24 timmar band. Han ska inte komma undan den här gången. Jag vill att han ska berätta om svensk reklam. Helt enkelt för att han är en av många få som har varit med om att utveckla och forma den. Jag vill också att han ska berätta om sitt liv därför att bra reklam alltid har gjorts av starka individualister. Och Det är därför inte ointressant hur sådana personer har levt sitt liv. Han är fullständigt kompromisslös i yrket. Det har många kollegor fått erfara. Och epiteten har haglat kring hans person. Egoist, hård, kall. En konsument av människor. En översittare som minsann inte lägger fingrarna emellan. Så kan det låta om den som går sina egna vägar. De som jobbat med honom vet att han är knivskarp i sin analys. Att han på några timmar sågar ut den säljbara skillnaden ur produkter och företag. Att han på något förundligt sätt alltid lyckas hitta spännande, okonventionella och starka idéer. Ingen, tror jag, ifrågasätter hans kompetens inom reklamyrket. Skit har han fått för en hel del jobb. Men de som kastat den har oftast inte känt till att det är jobb som han själv inte deltagit i. Jag vaknar när drinkvagnen kommer skramlande. En sån tur. Filmen är slut. Middagen över och vi flyger fortfarande högt och tonit. Han är far till två barn fast han heligt lovade sin ungdom att aldrig kopiera sig själv. Johan är en kopia på många sätt. Sara kommer från USA och är adopterad. Två äktenskap har han bakom sig. Nu sitter han ensam i en lägenhet i New York. Och jag undrar hur han mår. Han berättade en natt i en segelbåt hur det var när han för 25 år sedan åkte till New York första gången. Jag åkte med MS Oslofjord från Köpenhamn. Det var den billigaste resan som fanns. Jag var övertygad om att jag måste till New York men jag visste egentligen inte vart jag reste och jag hade ingen aning om var jag skulle bo. Där stod jag som en utvandrare i en dålig roman och grinade på Orkesten Orkestern spelade, folk hurrade och vinkade och kastade serpentiner. Det var helt enkelt bedrövligt. Dessutom åkte jag mot min mors vilja. Jag kände mig fruktansvärt liten. Efter sju dygn ankrade vi upp på Hudson River. Solen var på väg upp. Frihetsgudinnan var magnifik. Mycket större än jag hade kunnat föreställa mig. Och i fonden såg jag Manhattan. Det är alltså här jag ska leva. Försöka göra mig förstådd. Få vänner, skaffa ett jobb. Och förhoppningsvis också lyckas inom reklamyrket, tänkte jag. Jag kunde lika gärna ha kommit till en annan planet. Jag försöker formulera min bild av Ove som människa. En enkel och rak beskrivning, bara. Det går inte. Han slinker undan som en våt tvål. Han är si och han är ibland så. Han har varit mycket sisådär under åren, men jag lagt av med det. Jag Samtalar febrilt med mig själv utan resultat. Det blir bara fragment som susar förbi. Var det inte på Filippinerna han lät en frisör flytta benen från höger till vänster sida? En resa då mystiken fick råda. En morgon klockan fem i Hongkong hamnade han på en krog med två gatflickor när århundradets slagsmål bröt ut mellan två rivaliserande gangstergäng. Flickorna drog ner honom under bordet och där låg de och tryckte medan grabbarna demolerade lokalen. Han flög till Bali, hyrde en jeep och körde runt i bergen i flera dagar, helt isolerad. Men sådant säger inte mycket om en person annat än att han gärna reser mycket, helst på egen hand och utan att planera i detalj. Ena gången till Kina Andra gången till en fullständigt okänd by i Sydtyskland. Han är ett typiskt asfaltbarn som kan gå en hel semester i en storstad och titta på arkitektur och konst. Idrott har han aldrig varit i närheten av. Han blev alltid sist val när brännbordslagen delades upp i skolan. Ändå kom han på något undligt sätt säkert utan att veta om bollen var rund eller fyrkantig till Barnens ö som fotbollsdomare en sommar. Jag tror inte han blåste i pipan men jag har hört att han jagade efter brudar på Lasse Lönndahls vespa om nätterna. Jag får en ångande handduk över ansiktet. Vi sjunker sakta mot Kennedy Airport. Där kommer vi så, med en lätt duns. 240 East 47 Street väser jag till taxichauffören. Det är svenskt vårväder i New York med lätta snöbyar som jagar mellan husen omväxlande med stundra värmande sol och hopp om en sommar. Jag räknar med en hård vecka. Det brukar bli så tillsammans med Ove Pihl. Bengt Danielsson. Kapitel 1. Barndom och uppväxt. Min farfar var kusk på olika gårdar i Sverige, främst i Sörmland. Med de små pengarna jag tjänade kunde det inte vara annat än ett fattigt hem som min far föddes i 1892. Far gick bara några år i skolan och kom efter diverse ströjobb till Stockholm och Berns salonger. var det stora innestället på den tiden och kan väl jämföras med Operakällaren idag på Berns började han som smörgåsnisse. Då han 1936 slutade hade han avancerat till restaurangchef. Han köpte kontoristföreningens restaurang på Apelbergsgatan i Stockholm. Och Sex år senare, 1942, blev han delägare och VD i Vaxholms hotell. Mor och far träffades på Berns. Hon gick på hushållsskola i Uppsala och var med väninna på Berns en dag för att dricka kaffe. Och Där stod far och var artig och trevlig, för det var han verkligen. Och så sa det förmodligen bara en klick. När vi flyttade till Vaxholm, som ligger en halv mil norr om Stockholm var familjen komplett med tre barn. Jag minns det som en underbar tid där ingenting saknades och där det alltid var något spännande på gång i hotellet Kung den femte med följe åt lunch där en strålande sommardag. Det var det året som jubilerade. Kriget då naturligtvis in på glädjen att driva restaurang. Det var ransonering, kuponger och hopplösa spritbestämmelser. Trots det fick kvar ordentligt snör på stället. Gjorde kafé i och tog, tror jag, även initiativet till att Badholmen startade med servering. Det är en liten ö några hundra meter från hotellet. Sju år senare kom smällen, skilsmässan. Hotellet såldes. Vi all hast flyttade mor med oss tre barn till Johanneshov i Stockholm. Det blev rättegångar och elände och bråk om pengar och ett djupt sår som aldrig läktes. Det var så mycket smörja som kastades fram och tillbaka. Och faktum är att från 1949 till 1963 träffade jag inte min far. Johannes Hov tillhörde utmarkerna på den tiden. Låg söder om stan. Mor hatade Söder som för henne var en svordom, liksom Konsum. Hon hade höga sociala ambitioner i livet. Samtidigt var hon stark. Och nu fick hon börja om från början och ta de jobb som erbjöds. Vid 50 års ålder gick hon igenom sjuksköterskeutbildning och tog arbete som undersköterska. På nätterna vakade hon också, ofta hos privatpersoner. Jag var ofta ensam under uppväxttiden. Inte sagt som något negativt, tvärtom. Vi hade en vevgrammofon. och den spelade jag min systers 78-varvare Chopins polonäs i Astur om och om igen. Jag läste böcker. Köpte tidningar som Life, Macahls och Colliers. Och satt och tittade på annonser. Jag var oerhört imponerad av det jag såg. En annons för Seven Up, minns jag. Jag läste och uttalade namnet som köp. Framförallt tecknade jag. Mest serier. Egna fantasier. Egna figurer. Sommaren 1954 fick jag jobb på Serieförlaget och tecknade om amerikanska serier till svenska förhållanden. Före skilsmässan mellan far och mor hade vi haft det gott ställt ekonomiskt. Men det vände över en dag till en situation där vi fick det fruktansvärt knapert med pengar. Jag minns också vi jag väldigt ofta levde hos olika kompisar som son i deras familjer. Jag bockade, var artig och trevlig och gled på ett naturligt sätt in i deras liv och delade det. Jag konstruerade själv min uppväxt och mitt sociala liv. Mor kämpade och slet för mat och hyra och för att hålla ihop familjen. Idag har jag inte behov av att behaga andra människor på det viset. Jag måste inte absolut göra succé och därför är det så mycket roligare att umgås nu. I sin sociala iver hade mor synpunkter som gick ut på att kamraterna på gatan inte var något lämpligt sällskap för mig. Och En dag frågar hon men jag kunde tänka mig att börja sjunga i en kör. Och ville in mig i Stockholms gosskör med sjömanskostym och med klassisk körsång på repertoaren. Aldrig, sa jag. En vecka senare följde jag med och vi träffade Erik Algård, den store ledaren. Dominant, gammalmodig och kompromisslös samtidigt som han hade en baktanke om att ta hand om Söders förvildade ungdomar och rädda dem till musikens förlovade land. Jag provsjöng. Inte alls bra. Men mor stod där med bedjande högon och Erik, som innerst inne var en snäll människa, tyckte väl att bland sextio grabbar kunde han ha en som inte hade någon röst. Ove, du kan få en plats i kören, sa han. Vad roligt, sa mor, när vi gick därifrån. Jag börjar inte i kören, sa jag. Till saken hörde att förutom sjömanskostymen skulle jag också lära mig att spela fiol. Det ingick så att säga i den musikaliska uppfostran. Grabbarna på gatan kommer att mörda mig om jag kommer smygande med en fiollåda, tänkte jag. Nu går vi på kondis, samor. Och Där bjuder de på choklad med vispgrädde och jag fick två tårtbitar. Du får fem kronor om du börjar. Okej. Okay. I Sverige sjöng vi bland annat varje år på Konserthuset i Stockholm. och Det var storslaget värre. 1951, jag var 13 år då, åkte vi med buss till Tyskland. Vi sjöng i sönderbombade kyrkor och i flyktingläger. Vi åt flyktingmat och såg franska soldater som låg i vägkorsningarna med kulsprutor. Vi såg elände och åter elände. Mänskliga tragedier och totalt utbombade städer. Jag ångrar inte för en sekund att jag gick med i Stockholms gosskur. Av en slump kom jag också undan fiollådan. Jag fick en väska till min fiol som helt enkelt liknade en väska och till grabbarna på gatan sa jag att jag spelade trombon. Jag var 14 år när jag kom över och läste Hemingways bok Och solen har sin gång. Det var rena dynamiten. Jag bestämde mig direkt för att så där skulle jag leva mitt liv. Där fanns gemenskapen i en grupp och samtidigt en stor individuell frihet. Där fanns personligheterna som styrde händelserna och tiden som var som en yta. På den rörde sig människorna fritt utifrån de behov som uppstod för stunden. Det måste vara helt riktigt. Hemingway hade begripet vad livet gick ut på. Något gnetande på kontor mellan nio och fem var det inte tal om. Mamma, pappa och barn existerade inte. Barn skulle jag definitivt inte skaffa mig. Möjligen adoptera i så fall. Vad fanns det för anledning att kopiera sig själv? Det var både skamligt och omoraliskt. Kopiering kunde de syssla med som ansåg sig vara felfria original. Jag slukade boken med hull och hår. Den blev en bibel som jag är säker på har haft en avgörande betydelse för mitt liv. Till det kom ett skilsmässa hem utan större trygghet och familjeband som inte var särskilt starka. Kanske det är det den kombinationen plus andra nu glömda händelser som gjort att jag alltid har haft lätt för att bryta upp. Varför har jag haft lätt för att fatta sådana beslut. Det har känts viktigare att söka efter något nytt än att stanna vid något som inte känns bra. Kapitel 2 så skolas en medborgare. Min första skoltid, fram till och med realexamen kan bara sammanfattas på ett sätt. Ett infernaliskt misslyckande. Underbetygen radade upp sig som mardrömmar på ett löpande band. Matematik, tyska, franska, biologi, kemi. De gånger jag öppnade böckerna var det för att teckna i dem. Jag fyllde marginalerna med seriefigurer och flygplan. Fimpen. En desillusionerad och alkoholiserad teckningslärare var den lärare som gav mig stöd och uppmuntran. Han och läraren i religion, vilket jag aldrig förstod för hans ämne var inte mitt. Jag sökte båda för några år sedan för att tacka dem men de var båda döda. Skolutbildningen, det hade mor tydligt deklarerat den fick vi barn ta ansvar för själva. Och studenten måste vi absolut ta. Min bror klarade den som privatist, och under stor vånda. För min del blev det realexamen. Hur jag nu lyckades med det begriper jag inte. Och sen var det stopp. Jag sökte till Konstfackskolan utan framgång och sen till Beckmans där jag kom in 1957. Och Plötsligt var det som att öppna en dammlucka. Allt var enkelt. Jag kände mig lycklig och lyckades med allt. Vi hade tävlingar varje vecka. Vi inkasserade sju, åtta, nio priser ibland. Vilken förlösning! Efter två år fick jag min examen trots att skolan var treårig. För att ha råd med skolan tog jag jobb på trafik och vägmärken på Hamngatan. Dit gick jag varje eftermiddag efter skolan när alla andra gick ut och fikade på tehuset. Jag städade, sprang bud och gjorde allt det som ingen annan ville göra. På kvällarna kilade jag över till Bo Eriksson annonsbyrå på Strandvägen och där satt Lasse Hall, Kalle Edholm och Lars Börje Karlsson. Vi jobbade som klisterprinsar och gnuggade färgark och klippte fotografier. När jag tänker på Beckmans idag, hur undervisningen var när jag gick där så förefaller skolan oerhört töntig med sitt ytliga rotande i det konstnärliga och i det grafiska. Ordet marknadsföring nämndes aldrig innanför väggarna och med reklam, som vi definierade den hade utbildningen inte ett dugg att göra. Nu var det inte något unikt i sig för det kände man inte till någon annanstans heller i Sverige på den tiden. 1958 mönstrade jag och var på väg rätt in i leran. Jag hörde hur inskrivningsnämnden mumlade om något infanteriregemente i Norrland. Som tur var hade jag fått ett tips från en av lärarna på Beckmans att söka till flyget som meteorologibeträde. Förlåt, sa jag. Jag är väldigt bra på att teckna och skulle nog kunna göra nytta som meteorologibeträde. Ja, sa en gammal kapten. Här finns det en sådan plats. Pil får ta den då. Jag kom till Väderskolan i Hägernäs, några mil norr om Stockholm och pluggade meteorologi i sex månader. Sen till F11 i Nyköping som assistent till meteorologerna. Ett fritt, självständigt och intressant jobb men jag lyckades hela tiden trassla till det för mig. Låg i ständig fejd med min chef som var kapten. En gång anmälde jag honom för översten. Jag stegade in på överstens rum. Gick upp i enskild ställning. Rabblade nummer och namn. och Så utspann sig följande korta dialog. Överste, jag vill anmäla kaptenen. Han har kallat mig för jävla slöfock. Översten som var en silverhårig gentleman och stridsflygare tittade upp från sina papper på skrivbordet var det allt? Ja, överste. Bra, då kan ni gå. Sista dagen in i det militära knackade jag på kaptenens dörr, steg in och gjorde hon hör. Adjö, kapten. Det kommer att gå åt helvete för er, Pil. Tack, kapten. Kapitel 3. Mitt första jobb. 1959 skulle jag börja jobba på allvar på annonsbyrå. Jag försökte hos Wilhelm Andersson annonsbyrå. När jag satt och väntade på att få träffa Kurt Netzler som var ateljéchef kom Erik Linde som var byråns chef förbi. Han stannade, sa några vänliga ord och önskade lycka till. Fint gjort. Men något jobb fick jag inte där. Jag ringde till Telegrambyrån som låg i Klara, mitt i tidningskvarteren. Erik Heffer, ateljéchef, tog emot mig och jag visade mina alster från skolan. Ja, sa Erik. Det ser ju bra ut det här. Vi kan nog klämma in dig i något rum. Och så bormade han på sjären och spillde aska på sina skisser. Han höll just på med affischjobb för Statens järnvägar. Jag fick en plats i ett litet tvinsrum som jag delade med Sven Falk, en av veteranerna på byrån. Göran Björndal, som jag kände från Beckmans, satt i rummet bredvid. Och Mats Persson fanns där som den stora stjärnan, nyss hemkommen från USA. Ja, där satt jag och gjorde en massa konstiga jobb. Det kom in en text som var maskinskriven och som ett bud la en korg på bordet. Jag typograferade och beställde en blysättning. En kladdhistoria historia med silkespapper över och som inte var spärrad för fem öre. Sen gällde det att skära med skalpell, bokstav för bokstav och försöka montera texten så att den blev läslig och snygg. Det var klister och kladd. Efter ett år flyttade vi till större lokaler på Kungsgatan. Telegrambyrån var Sveriges största annonsbyrå på den tiden. Där vimlade av direktörer, sektionschefer och redaktörer och så fanns vi på ateljén. Till oss gick det fina folket ungefär som när man går ut på lagret. Vi var inte vattenvärda. Jämför jag Telegrambyrån då med exempelvis vår egen byrå idag så är det som natt och dag. Göran Tam drev Telegrambyrån rent affärsmässigt och för pengarnas skull. Vi kunde lika gärna ha tillverkat och sålt spik om vinsten bara hade varit lika stor. Kunderna fick vad de beställde och kontaktmännen hade oinskränkt makt över vad som skulle visas för kunderna och var också de som presenterade jobben. Vi var aldrig med på kundmöten. Det är klart att reklamen blev usel. För övrigt var det mest skitsnack och intriger. En eftermiddag brakade två redaktörer ihop i ett äkta slagsmål i korridoren. Jag kände att det här inte var mitt sorts liv. Att det måste finnas något bättre. Ett av de första jobben var på Svenska Telegrambyrån 1959, Radio Nord, som sände från internationellt vatten och det var ett försök att bryta det svenska radiomonopolet. Jag hade börjat som assistent till Kjell Westerlund, en fin kamrat och duktig AD och då småningom fick jag det stora förtroendet att ha eget rum. Riktigt eget var det inte heller eftersom jag delade det med Göran Björndahl och så litet var det att det var på gränsen till att kallas rum. Där satt vi på rad och jobbade och på den lilla golvyta som blev över hade vi ett bord med en silverbricka på och på den en flaska champagne och två glas. På väggarna satte vi upp de bästa jobb vi kunde hitta i utländska tidningar. Med vår attityd var vi säkert inte populära hos en del personer. Dagar och veckor gick och Tanken på New York mognade mer och mer. Jag längtade hela tiden dit. För att förstärka reskassan jobbade Göran och jag med egna små uppdrag om kvällarna. En kväll upptäckte Mats Persson oss. Han var och Som vanligt var det jag som väsnades mest och käftade emot. Följaktligen skulle jag få sparken. Då inskred Erik Heffer i handlingen. Och Tillsammans med den alltid lika snälla direktören Sten Robin avstyrde han att jag fick foten. Där hängde Amirka-resan på en skörtråd. Erik Heffer och jag hänger ihop än i denna dag. Mats Persson var, trots bråket med kvällsjobben den som hjälpte mig att via olika kontakter komma över till USA. Så kom den avgörande dagen. På Grand Hotel i Stockholm skulle jag få träffa Albro Down från Lippincott and Margulies i New York. Han var här på talangjakt och skulle leta upp några unga designers som var beredda att åka över och jobba i New York. Jag tog min portfolio och stegade iväg till hotellet. Han tittade på jobben och vi samtalade någon timme. Efter ett par veckor fick jag klartecken. Jobb i New York hos Lippincott and Margulies det var 1961. Jag slutade på Telegrambyrån och packade för den stora resan. Kapitel 4. Ljuset tändes i Malmö. Om inget annat av värde blir berättat i den här boken så ska i alla fall svensk reklamhistoria bli rätt berättad. För det blir den så sällan. Jag tycker nämligen så fruktansvärt illa om vulgäruppfattningen att allt som har med bra reklam i Sverige att göra började med Arbmans. Det är totalt fel. Det är ohistoriskt. Att Sverige har fått, eller uppnått, en så hög standard när det gäller reklam är i för sig ett fenomen. Varken Norge, Finland eller Danmark ligger på den nivån. Och när jag nu talar om bra reklam så är det förlängningen av det som föddes i New York hos Doyle Dane Burnback i början av 50-talet. Konsten att hos produkterna hitta nya, starka, visuella idéer att formulera texter som vädjar till människors intelligens och goda smak att återupptäcka och utnyttja den klassiska typografin. Att på det viset forma ord och bild till ett budskap är en anglosaxisk tradition. Den har funnits i England i århundraden men inte på samma sätt i Frankrike, Italien eller Tyskland. De länderna har haft andra traditioner. Andra mer eller mindre fantastiska uttryckssätt för hur man ska meddela sig med människor. Där har funnits och finns affischkonst med stor grafisk skärpa. Frågan är då varför Sverige har kommit att utmärka sig i den här disciplinen. Vi, som hela tiden varit usla på kommunikation och haft så dålig känsla för form. Vi, som överhuvudtaget inte uppmuntrat konstnärlighet Svaret är att förändringar och nya idéer alltid kommer med någon eller några upplysta personer. Aldrig av en slump. Och det var exakt vad som hände i vårt land. För att ta det från början så fanns Svenska Telegrambyrån som Göran Tam köpte av sin faster på något vis. och Den annonsbyrån hade kontor på fem, sex ställen i Sverige. Följaktligen hade man delat upp landet i sektioner och Malmökontoret fick exempelvis bara jobba med kunder inom sitt område. Det var så ointelligent och deprimerande att man blir mörkare när man tänker på det. Men så kan det gå när en annonsbyrå ägs av någon som inte har en aning om vad reklam är. Jag tycker att man aldrig kan förlåta ägarna och ledningen för att de hindrade Malmökontoret från att jobba med och ta ansvar för de stora rikskontorna. Där ströps det finaste Sverige då hade av levande reklamkapital embryot till den nya svenska reklamen. Där fanns Lon Melin och Anders Österlin. Melin som betydde så oerhört mycket för svensk reklam. Jag anser att han var den första som tillsammans med Lennart Ranghausen i Stockholm byggde en bro från den gamla grafiska skolan till reklam som förmedlar idéer. Där fanns Per-Henry Richter och Lennart Bengtsson och dit kom Lasse Vanberg. och sist men inte minst Kurt Lundquist, som redan på konstverksskolan visade en härlig talang. Han började på Gumelius, men kom ganska snart också till Malmö. Curry var som en av de första från Sverige över i New York och tittade. Han kom tillbaka och började göra fantastisk reklam. Han hade sett och han hade förstått vad det handlade om, vad som var möjligt. Han var en av de första. Det är ingen tvekan om att det var i Malmö, på Telegrambyrån som ljuset tändes. Här introducerades i slutet på 50-talet det nya sättet att göra reklam på i vårt land. Sedan, så småningom, kom Arbmans. Men det är en annan historia och den började nästan tio år senare. En person som det är absolut nödvändigt att nämna i det här sammanhanget är Carl Fredrik Kultenheim. Han betydde så fantastiskt mycket för oss som var unga på 60-talet och Han var den första som tog på sig och genomförde det slitsamma arbetet med att från den traditionella blysättningen ge oss god annonstypografi. Han gjorde ett gigantiskt arbete. Kapitel 5 Det bästa som gjorts Från mitten på 50-talet och tio år framåt gjordes världens genom tiderna bästa reklam här i New York. Det är odiskutabelt. Jag kan inte tänka mig att den en fantastisk period någonsin återkommer. Förutsättningarna kunde inte ha varit bättre. Det fanns pengar och optimism i stora mängder. Det fanns många outvecklade marknader. Oljan var billig och det var relativt fredligt i världen. Dessutom var marknadsföring på modet. Som aldrig förr och användes som ett mycket viktigt konkurrensmedel. Jag undrar om vi någonsin får se marknadsföringen i den rollen igen och så kanske det viktigaste av allt. Det hade fötts en ny sorts reklam under 50-talet här i New York. Den kom ur Donald Dane Burnback, DDB och från några få individer utanför den byrån. När man analyserar DDB och den här perioden i reklamens historia är det viktigt att komma ihåg att reklam dessförinnan hade gått ut på att skrika ut budskapen. Att gärna ha med en halvnaken tjej i annonserna och att repetera i all oändlighet. Den tidens reklammänniskor såg konsumenten som ett stort öga som det gällde att proppa fullt. Skyffla in budskapen i människorna så köper de nog. I den här ohyran dyker DDB upp. Ett ljus i mörkret. En byrå med mycket judisk intellektuell tradition. Med en helt ny värdering av både yrket och de människor man vände sig till med sin reklam. Det var en ny sorts reklam som gjorde av människor med insikt om att det var Individer med tankar och känslor. Och inte en skock får. Man gjorde reklam som förmedlade idéer och vädjade till det intelligenta hos människor. Där fanns värme och humor och där fanns budskap som var kopplade till människors erfarenheter i livet. De kände helt enkelt igen sig i reklamen. För första gången i historien gjordes reklam som människor sökte sig till. Vilken reaktion det blev. Reklamen väckte inte bara uppmärksamhet och debatt utan hade också effekt. Den var mjukare, smakfullare och intelligentare än någonsin för. Dessutom gjorde med en grafisk elegans, en typografisk medvetenhet. Allt drevs till sitt yttersta raffinemang. Vad hade då hänt? Hur var det möjligt? För att förstå det måste man känna till att under 20-, 30 och 40-talen så var det copywritern som var den dominerande personen inom reklamen. Den kreative pionjären. Art var en konstnärlig uppsättare- En illustratör, helt enkelt. Som första byrå i världen sammanförde DDB Copyrighten och art till ett team. Det var revolutionärt. Och den dagen föddes den nya reklamen. Här fanns plötsligt skrivaren och artisten tillsammans som den centrala kraften i skapandet av reklam. Och Det blev också en helt ny kommunikationsform. Vad som också hände var att makten äntligen kom till de människor som skapade reklamen. Rätten att avgöra hur jobben skulle utföras hur byrån skulle drivas vad som var bra och dålig reklam. Det här genidraget visade också efter en tid att den kreativa människan kunde vara en ekonomisk succé. Kapitel 6, New York, 1961-63. Jag kom till New York på sensommaren 1961 efter sju dygn ombord på MS Oslofjord. Med bultande hjärta steg jag i Långt upp på västsidan av Manhattan, vid Riverside Drive och 109 gatan hyrde jag rum hos en gammal tant. Med tunnelbanan tog jag mig till jobbet på Park Avenue 52 andra gatan, L &M. och Där satt Janne Larsson och jobbade och berättade att Rolf Lemke just hade lämnat företaget och åkt hem till Sverige. Jag fick min arbetsplats. Fem bord från Janne och kavlade upp ärmarna. Några månader senare kom min kompis Göran Björndal från Telegrambyrån. Dagarna fylldes med förpackningsdesign förslag till logotyper och diverse grafisk design. Jag trivdes, försökte göra bra ifrån mig och tyckte att det var spännande i New York. Närligt talat längtade jag till en riktig annonsbyrå. Efter sex månader började jag på School of Visual Arts i hopp om att dels lära mig mer om reklam dels hitta ett spår som ledde in till en annonsbyrå. På dagarna hade skolan utbildning i teckning, målning, skulptur med mera och på kvällarna förvandlades den till ett reklam när unga byråmänniskor kom dit och tog kurser för alla de duktiga i branschen som undervisade en kväll eller ett par timmar i veckan. Det var en bestrålning av oss unga från de som var mästare. Genialt, inspirerande och mycket lärorikt. Jag tvekar inte att utnämna School of Visual Arts till en av världens absolut bästa reklamskolor. Vi fick ofta ett uppdrag en kväll och sedan en vecka på oss att jobba med uppgiften. Kvällen det var inlämning åkte jobben hänsynslöst avslöjande upp på väggen och så började diskussionen. Det var inte frågan om några sömniga föredrag eller långa teoretiska utläggningar. Pang på! Hur har du löst den här uppgiften? Vilka diskussioner det blev. Och där hängde ens elände på väggen till allmänt beskådande. Det var avrättning eller frikännande och i bästa fall en dunk i ryggen. Min huvudlärare var Milton Glazer. En härlig personlighet och en stark lärare. En gång bad han oss ta med varsitt cigarettpaket. Det vi gillade bäst. Jag sprang stan runt och letade febrilt och valde till slut Benson och Hedges som var det senaste skriket. Alla andra var inne på samma linje visade det sig. Då tog Milton Glazer upp det bästa han hade hittat. Ett hedligt camel -paket. Det fanns inte mycket att tillägga. Vi hade varit blinda och inte sett vad som fanns mitt framför ögonen. Vi hade också Ivan Sjermiov och Tony Palladino som lärare. De samarbetade om lektionerna. Båda var grafiker och formgivare. Sjermiov såg ut som en engelsk professor. Lång, lite kutryggig och alltid okammad. Med slipsen på sned och är oknutna. En klassiskt intellektuell person som levs i huvudet och var blyg och distré. Paladino var hans raka motsats. En liten kille, intensiv och med sprakande ögon pilade han hit och dit i rummet och slungade ur sig kommentarer som kanonskott. Alltid iförd skräddarsydda kostymer, blixtrande vita skjortor och blanka skor. Han hade börjat sin karriär med att handmåla slipsar. Vilka teaterföreställningar. De bjöd verkligen på sig själva och gav allt. Vi sög i oss som svampar. Och jag slet som ett djur för att bli accepterad. Både på den byrå där jag arbetade och på skolan. Och det gav utdelning. Det gjordes en samlingsutställning på skolan av amerikansk reklam som gick till Moskva. Och i den hade jag ett jobb med. Ett annat jobb kom i en vandringsutställning i USA dagen var jag nere på skolan, 25 år senare. Det är samma adress, lite större lokaler kanske och den fungerar lika fint nu som då. Tony Paladino, och Milton Glazer är kvar som lärare. Jag blev erbjuden att hålla några lektioner om svensk reklam. Efter en tid på School of Visual Arts fick jag en chans att komma upp på Doyle Dane Burnback och träffa en av de riktigt stora, Bert Steinhausen han var oerhört imponerande. Och där han satt i sitt kritvita arbetsrum påminde han om en atletisk badvakt i Florida. Jag stod där som en riktig nolla med några arbetsprover som han taktfullt nog inte ägnade mycket tid. Däremot sprutade han ur sig goda råd och sympati under fyra timmar. En hel eftermiddag ägnade han åt mig. Och mellan varven kom olika copywriters in i rummet och gjorde några snabba jobb. Som avslutning visade han mig runt på byrån. Bara det var som att vandra i himlen. Jag fick titta in i Bill Bernbacks rum. Lejonets kula. Jordens medelpunkt. Jag såg Helmut Krohn och Bob Gage skymta förbi. Gudar redan då. och Jag vågade inte ens hälsa på dem. Framförallt såg jag en byrå som var fullständigt packad med folk. Alla ville in på DDB. En AD-assistent satt i en garderob och jobbade. Några jobb fick jag naturligtvis inte på DDP. Men jag hade varit innanför porten. Och det var en kick. Hur var det att leva i New York i början på 60-talet? Ja, det var en stad som kokade av optimism inom alla områden. Allt skulle prövas och utforskas. Ingenting var omöjligt. Det strömmade hit människor som ville vädra sina talanger och få bekräftat att de tillhörde världsliten författare musiker, grafiker, målare, skådespelare. New York under 60-talet saknar motstycke. Varken förr eller senare något liknande hänt när det gäller kvalitet och betydelse för i varje fall formgivning och masskommunikation. Det fanns Herb Lablin, då AD på en liten byrå som hette Sadler och Hennessy och som mest jobbade med reklam för medicin. De var fruktansvärt duktiga. Det var en av pionjärbyråerna som ingen talar om idag och som heller inte finns kvar, men som var så betydelsefull då. Där arbetade för övrigt George Loy en tid. George Loy, en av de största. Där fanns Pushpin Studio med Milton Glaser som var den stora ledaren. Där fanns Henry Wolf som var tidningsestet och gjorde Harpeys Bazaar till ett konstverk Ivan Sjermouf, intellektuell och akademisk och en designer av det stora formatet. Här hade William Golden dött i cancer några år tidigare. Han som skapade det förnämliga grafiska programmet för CBS. Vilket geni! Hans efterträdare, Lou Dorfsman, fortsatte med bibehållen kvalitet och härskade med oinskräckt makt över CBS nya kontor ritat av Saarinen Jr och byggt i svart granit. Ingenting fick sättas upp på någon vägg i något rum utan att Dorfman godkände det. Vilken grafisk disciplin! Det här är några av de stora krafterna som verkade i New York i början på 60-talet och som sedan ledde till en fullkomlig kaskad av nya byråer och nya grupper. Det här var början och det var litet. Som blås i mörkret lyste de. Efter ett år i New York gick mitt uppehållstillstånd ut men jag lyckades förlänga det sex månader. Nu kände jag att jag absolut måste komma in på en riktig annonsbyrå annars skulle hela det här äventyret sluta i ett halvt nederlag. Då kom en klasskamrat som hette John Lucci och var senior direktor på Macan Ericsson fram till mig en kväll på skolan. Åh, oh yeah, sa han, du måste börja hos oss på Macan. Nej, ja, jag vet inte. Jo, det är klart att du ska börja hos oss. Min tveksamhet berodde på att jag drömde om jobb på DDB och tyckte att McCann var flera våningar under. Men det slutade med att jag gick dit på en intervju och det blev ytterligare fem möten innan jag anställdes. Jag skrev till Washington och fick uppehållstillståndet förlängt ytterligare sex månader och stannade på McCanns huvudkontor i ett år. Först som Junior Art Director, så småningom med ansvar för egna konton. Jag jobbade med Westinghouse tvättmaskiner, med Coca-Cola och lite annat. Det viktiga för mig var att jag lyckades växa in i ett fungerande system och blev accepterad på en byrå. Till höjdpunkterna hörde ett diplom från Type Directors Club för en god design 1963, mitt första pris. Kapitel 7 Hem från USA Det var med blandade känslor jag lämnade USA. Visst är det trevligt att komma hem men jag hade gärna stannat några år till om inte uppehållstillståndet gått ut. Var jag nu skulle jobba hade jag inte en aning om. kan i New York. Jag hade givit ett halvt löfte om jobb på deras byrå i Hamburg men det rann nu i sanden. Med en tom plånbok det gällde att agera och när jag fick veta att Ervako sökte en AD så stegade jag upp dit. Där hade för övrigt Janne Larsson börjat, som kommit hem från USA före mig. och Janne hade jag stor respekt för som yrkesmänniska. Kan han jobba där kan jag. Det blev provanställning i sex månader med kanonlönen 3 750 kronor i månaden och efter det 4 000 kronor om Ervako och jag var överens om en fortsättning. Den 1 september 1963 började jag. Ervaco visade sig vara en mycket gammaldags byrå med en utpräglat hierarkisk ordning dessutom en fruktansvärd brist på respekt för reklamyrket. Den största aktningen och den största makten hade sniglarna. Att bli snigel var det finaste av allt. Det blev man efter 20 och 25 års anställning. Vad man åstadkom under de åren räknades inte. Jag kom med en helt annan syn på hur en byrå skulle fungera och var dessutom laddad med ambitioner. Det blev frontalkrock. Först av allt klädde jag mig i svart kostym, väst, vit skjorta, slips och högblanka skor. Det var en markering för att visa att ateljén inte var någon verkstad för folk med islandströjor utan en avdelning som krävde respekt. Det gjorde ont många gånger när vi krockade. Jag minns att Annette Kullenberg på Svenska Dagbladet gjorde en artikel med bild om mig som handlade om att jag kommit hem från USA. Den klipptes ut och sattes upp på sjätte våningen hos kontaktmännen. Efter några dagar var ansiktet genomborrat av nålstick. Ett bevis på att jag störde sniglarnas invanda rutiner. Buster Nyström, chef, var ett ljus i mörkret. Han hade en obändig vilja och kraft när det gäller att förändra det här helt ingrodda företaget. Envist plockade han in den ena kreativa förmågan efter den andra för att få liv i byrån. Och han lyckades samla ett mycket kvalificerat gäng. Dan Jonsson kom, Janne Larsson, som jag nämnt Hans-Christer Eriksson, Kjell Jevert, Björn Bunge och Svante Svensson. Buster var enorm i sin envishet att bygga upp en bra byrå och han var också ett oerhört stöd för oss ungdomar. Jag undrar om han fått så mycket som ett tack för allt sitt slit. Resultatet blev i alla fall att och producerade en hel del bra reklam under mitten på 60-talet. General Foods och T.B. galopp jobbade jag med och så trafikomläggningen som Björn Bunge och jag gjorde. Vi fick ansvar för den så kallade intensivperioden som sträckte sig från två veckor före till tre veckor efter omläggningen. Jobb som för övrigt visades i tv i USA. Det blev inte särskilt vackra annonser, men de fungerade bra. För varje dag kändes det eländigare att leva på Ervaco. Till slut gick Robert Fägersten och jag upp till Willem Danielsson som var chef i byrån. Fägersten var kontaktman på General Foods och vi jobbade mycket tillsammans. Med oss hade vi en mycket genomarbetad PM som beskrev läget på Ervako och hur den nya byrån skulle fungera som vi ville starta, Ervako 2. Det fanns inte det minsta hot i vårt agerande utan enbart ett hopp om en bättre framtid. Vi fick nobben och då kände jag att det var dags att ta hatt och rock och gå. Kapitel 8 En vän 1965 åkte min dåvarande fru och jag med en grupp studenter från Stockholms universitet till Sovjet. Det var något tillfälligt töväder i relationerna mellan öst och väst. Och I det ingick bland annat sådana här utbyten mellan universiteten. Jag var nyfiken och följde med. Det var över en jul och nyårshelg. Det mesta vi såg och hörde under den här resan var deprimerande. Folk levde i ett järngrepp. Försökte vi få kontakt väg de undan. Frågade vi fick vi inget svar. Kom en kille fram till oss på en restaurang och var nyfiken och talade knagglig engelska så kom genast hans kompisar och hämtade tillbaka honom. Men som sagt, det var 1965. Och möjligen är det annorlunda idag. Jag vet inte. Tänker inte ta reda på det. När vi kom hem mådde jag inte bra. Det är säkert en släng av någon influensa som du fått i Sovjet, sa en läkare. Verken i magen ökade. En kväll åt vi kyckling till middag. En kvart senare låg den i toaletten, orörd. Den hade gått rätt igenom. Det blev epidemisjukhuset med magsmärtor som ingen människa kan beskriva. Jag kunde inte äta, inte dricka. Och det sprutade ur kroppen. Jag var i helvetet. Och För varje timme bröts kroppen ner mer och mer. Så låg jag i veckor. Till slut tappade jag nästan helt kontakten med omvärlden. En dag tog avdelningsläkaren semester och det kom en vikarie. Hon gick ronden och hon såg en uttorkad kropp. Hon såg en människa som var på väg att dö. Ring efter en ambulans nu, omedelbart. Vi kör i ilfart till Sankt Eriks sjukhus. Jag minns vartenda gupp som ett bajonettstick. På sjukhuset möter en kirurg som heter Lindholmer, nu död och en medicinare som heter Alm. Efter en snabb men smärtsam undersökning kommer Lindholmer in och sätter sig på sängen och tar min hand. Vi måste operera nu genast. Jag ska bara klä och sedan blir det en lång operation. Du har en sjukdom som gått så långt att tarmen kan spricka vilken minut som helst. Då dör du direkt. Så mycket förstod jag av samtalet att om jag vaknade nästa morgon så var i alla fall livet slut. Alltså. Jag blev 27 år, tänkte jag. Gick gick så åt helvete. Operationen tog hela natten och jag vaknade nästa dag. De följande veckorna var jag i dödens väntrum. Jag kunde inte ta emot någon vätska, vilket just då var oerhört viktigt. Man körde in den ena vagnen efter den andra och tankade för fullt i armar och ben. Men jag förlorade lika mycket och lite till. Lindholmer håller mig vid liv, inte minst psykiskt. Jag ser hur han står vid sängen och strålar av kraft. Jag klamrar mig fast vid honom, för han är livet. Han är mitt halmstrå. Jag vill inte ha några besök, inte av någon. Inga människor som ömkar sig och gråter. Ändå, plötsligt en dag när jag ligger där som ett torrt löv slås dörren upp och inkommer Janne Wallgren. Tjena! Vad fan ligger du här för? Så tar han fram en kvarting Grönstedt en Janne, du härliga människa. Du fick inte komma, men du kom. Du hade livet med dig. Du sa, utan att säga det att det var där utanför de fördragna gardinerna jag skulle vara. Kom ut, så drar vi igång som förr. Jag blev frisk och stark så småningom. Jag började jobba som tidigare och Jag ändrade inte på mitt liv. Jag ville vara som tidigare. Så levde jag till 1979. Då bestämde jag mig för att ta bort problemen och konstruera om magen. Det hade gjorts ett par hundra gånger i världen med lyckat resultat. Bland annat i Sverige av en duktig professor i Göteborg, som heter Kock. Jag la in mig där och operationen gick bra men tyvärr ville inte tarmarna läka ordentligt. Det blev läckage. Jag fick göra om proceduren sex gånger sju, åtta timmars operation varje gång. Att vakna upp efter en sån omgång känns som att ha blivit överkörd av en stridsvagn. Efter två år fick jag tillbaka min kropp och blev av med en massa elände. Många år efter det att Janne Wallgren hade stormat in med livet på mitt sjukrum låg han själv där i cancer. Jag gjorde som han, slängde upp dörren slog upp en flaska champagne och lade en playboy på sängen. Och så grät vi. Kapitel 9. armans Min tid på Ervako slutade under en resa till Eskilstuna. Björn Bung och jag satt i en bil på väg dit för att göra ett jobb och naturligtvis talade vi om situationen på Ervako Då hörde jag hur eländigt det lät om oss och bad honom stanna bilen vid en bensinmack. Jag gick in och ringde Leonordin på Armans och frågade om jag fick komma upp och prata jobb. Någon månad senare började jag på Armans i en industrigrop i Solna. Att den yttre miljön var tämligen påver gjorde mindre för den inre var desto rikare. Här trängdes eliten av landets reklamfolk. Flemingholst, Alf Mork, Johan Sten, Lasse Wannberg med flera vid den här vevan tog Armand över hela det geniala gänget från Telegrambyrån i Malmö. Kurt Lundkvist, Per-Henry Richter, Anders Österlin och Lennart Bengtsson som bildade Arman 2. Det var en helt ny värld som kom att förändra mig mycket. Och I den världen fanns förstås Leon Nordin, En ledare av en sort som jag aldrig råkat på tidigare. Han skydde inga medel för att skapa kvalitet på jobben. Han gjorde det med mig som med alla andra som han var någorlunda intresserad av. Han gav mig en period och vi blev personligen bekanta. Så hade han gjort det med Curre Lundqvist. Så gjorde han med mig och senare med Lasse Hall. Vi reste och vi jobbade, Leon och jag. Bland annat med Gulf och Semper och så tröttnade han en dag och knöt någon ny person till sig. Arbmans var på den här tiden utan konkurrens i Sverige. Vilken enorm kraft och dynamik det var i verksamheten. Det kändes som om ingenting var omöjligt. Och Mycket av det var naturligtvis Leons förtjänst. Att jobba med honom var som att sitta med ett dynamitpaket. En sådan vitalitet och kraft. Den atmosfären smittade av sig på alla och inspirerade och skänkte självtillit. Till Leons starka sidor hörde också att han i omgänget med kunderna förmådde att vara jämnbördig. Jag tänker på ett tillfälle när Leon kom in till mig och sa att de hade ringt från Gulf han sa att vi två skulle dit och se om vi kunde göra någon nytta. Vi stegade ut i höstmörkret. Leon före. Stor imponerande. Och jag efter som en råtta. Vi gick bort till Gulf som hade sitt kontor några kilometer från vårt. Vi blev hänvisade till styrelserummet där Bengt Fahlander som var VD satt och väntade. En mycket elegant herre. Leon var i hög form och dundrade på som om det gällde livet. Falande beskrev marknadssituationen med dess stenhårda konkurrens och hur bolagen slog som litrarna med olika rabatter. Det här var 1968. Leon tände direkt och på två minuter hade han idéer klara till uppslagsannonser i dagspressen med kuponger som folk skulle klippa ut och få rabatter på. Möjligen hade Falande tänkt sig en seriös analys från oss med en PM på 60 sidor och sedan annonsförslag men han blev helt tagen av Leons entusiasm och gå-på-aranda. Efter en timme gick vi in i Fallanders privata rum och sjönk ner i lite mjukare sittmöbler. Vi, eller snarare Leon, hade grepp om situationen. Jag satt mest som en tennisdomare och räknade poäng. Och nu gör Leon något som är typiskt för honom när han bestämt sig för att markera sin personlighet och sin förmåga att snabbt få kontroll över en situation. Han sliter av sig kavajen och slipsen och lägger upp fötterna på bordet. Fallande stelnar till. Det blir fem sekunders högspänning. Vilket förhållande ska våra två företag ha till varandra? Plötsligt sliter fallander av sig kavajen och spänningen är bruten. Kampen mellan företagen, de mänskliga relationerna och förskjutningarna är uppklarade. Det här är ett typiskt exempel på Leons talang. Att bryta konventionerna, att göra det oväntade att överraska, skapa utrymme för att få göra bra jobb och skapa respekt för yrket. Och Det fantastiska med honom är att han alltid är ärlig i sin uppsåt. Aldrig någon bluff eller något foneri med i spelet. Är du en stark personlighet lyssnar kunden på dina argument och byrån kan presentera det oväntade, det omöjliga. Vi gjorde ut idéerna från mötet i riktiga skisser men det var inget som höll eller hade någon djupare tanke i sig. Leon hade för övrigt inte tid med Gulf längre vilket var klassiskt för honom. Han rusade runt från det ena till det andra och befruktade och lämnade. Där stod jag med kontot och skulle börja om från början. Jag fick en idé om att koppla Gulf till trafiksäkerhet. För Det här var en tid då lagar om halvljus, bilbälten och annat inte fanns. Jag började skissa på de första annonserna och lyckades få med Leon både på idéerna och på presentationen för Falander. Han signalerade direkt att han gillade det vi gjort och bad oss jobba vidare. Nu drog sig Leon definitivt i ur kontot. Jag bad Lasse Falk att skriva. Vi gjorde stora rikskampanjer om trafiksäkerhet kopplat till Gulf om säkerhetsbältet, halvljuset och vi gjorde en serie annonser på temat att alla i familjen måste få chansen att öva sig på att köra bilen. Inte bara far i huset. Mor ska inte behöva stå där plötsligt en lördagskväll med ansvaret för att ta hem bilen och en far som druckit sprit. Värst rabalder blev det kring annonsen Fadern, och Sonen och den heliga bilen. När den kom i tidningen förenade sig ärkebiskopen Levi Petrus och Arne Imsen i en våldsam protest och man menade att vi på ett vulgärt och närmast hedniskt sätt fingrat på den heliga treenigheten det blev löpsedlar över hela riket och stora artiklar i pressen. och Man myntade till och med begreppet Ingen kristen tankar Gulf. Fallande visade sig stark som vanligt. Den annonsen sätter vi inte in mer, sa han. För övrigt kör vi vidare. När jag tittar på Gulfjobben idag tycker jag fortfarande att de är bra. Säkert det bästa som gjorts för något svenskt bensinbolag. Vi hade ett budskap som angick bilisterna nämligen Trafiksäkerhet, omtanke, liv. Det kunde användas använts i evighet. När förvandlingen av Telegrambyrån i Malmö till Arbmans 2 väl var klar kom en reaktion i Stockholm. Många av oss hade tröttnat på Industrigropen i Solna. Och dessutom hade vi blivit väldigt trångboda. Så föddes tanken på att flytta in till Stockholm. Fleming Holst, Lasse Wannberg och jag fick ansvaret för att starta Arbmans 3. Christer som var AD, kom till oss och Lasse Falk, som var skribent. Vi fick ihop ett starkt gäng och vi jobbade bland annat med Gulf, Semper, Normalms och Dermetan. Dermetan, den medicinska aftershaven, har sin speciella historia. Den tillverkades av Medican och förpackades i en plast med redovisande text hade absolut ingen kosmetisk look. Hur vi än försökte fick vi ingen fart på försäljningen kom till ett läge då vi satt i ett möte med medicanfolket som emist hävdade att nu var det dags att lägga ner produkten. Butikerna vill inte ha den längre. Vi lyssnade till argumenten, Lasse Falk och jag men vi vägrade att acceptera vad som sades. Ge oss en sista chans, bad vi så lovar vi att vända på försäljningen. Det finns ju ingenting att förlora på att göra ett sista försök. Vi lämnade mötet med en självklar rubrik i huvudet efter en halvtimme hade vi tillsammans skrivit och formgivit en annons som inte liknade någon tidigare publicerad annons. Det var en ren textannons med rubriken Varför köper ingen Dermitan? Vi fick klartecken från kunden och den kom in som helsida i Expressen. En märklig annons på många sätt. Dels för att ett företag köpte utrymme i en tidning och talade om att deras produkt sålde dåligt. Dels för att den var så ärlig, nästan brutal och så den enkla formen. Folk läste och folk reagerade. Man ringde och skrev brev till medicin. Framförallt köpte man. Vi fick höra om kunder som krattade ner allt som fanns på hyllan i kundvagnarna. Butikskedjorna ringde till medicin och sa att de absolut inte tänkte sluta ta hem Dermitan. En annons hade åstadkommit allt det här. Upphetsad av framgången skrev vi en annons till. Dermitan klarar sig, peppa peppar. Samma idé med ren textannons och med ett innehåll som byggde på reaktionen från den första. Nu blev det tvärstopp. Ledningen hos Pharmacia, som ägde sån, hade sett vår första annons. Pharmacia gillade inte vår ärlighet och några andra åtgärder gjordes inte heller. Produkten dog. Därför köper ingen Dermitan idag. Semper jobbade jag mycket med på Arbmans. Sakta men säkert, skickligt och genomtänkt i alla led tog Semper marknadsandelar från Findus inom barnmatssektorn. Inom en period på 3-4 år vill jag minnas att marknadsandelen ökade från 30 till 50 procent. Där upphörde kampen på något vis. Semper sökte febrilt efter en ny marknad att expandera på och kom på att hela produktionskedjan för barnmat skulle kunna användas för en produkt för vuxna. En färdiglagad maträtt på burk för vuxna ensamätare, pensionärer, skolendomar. Alla som snabbt måste få i sig sin lunch. Vi döpte den till Mat för en. Vi förklarade enkelheten och nyttigheten i stora annonskampanjer. Bara att sätta burken i kokande vatten fem minuter och så var sjömansbiffen klar. Det fanns säkert tio olika rätter att välja på. Försäljningen gick hyggligt, men inte mer. Jag tror att den sålde mest på att Semper hade hyllutrymme hos handlarna och där petades burkarna in. Efter ett och ett halvt år satt jag och tittade på en burk matfrän. Plötsligt såg jag att den innehöll 230 kalorier. Jag räknade kom på att man kan äta fyra burkar om dagen och ändå inte ha överskridit sitt kaloribehov. Här fanns ett argument, kanske. Det blev en serie annonser där kalorierna Kontrollerade kalorier var budskapet. Pangsor och försäljningen ökade dramatiskt. Är det inte som i en lärobok? Först den riktiga analysen, sedan fram med den säljbara skillnaden och sedan reklam. Normals förtjänar att nämnas. Flemming Holst och jag gjorde ett av de mest omfattande designprogram som gjorts i Sverige för Normals. Det var i slutet på 60-talet. Leonardin skrev Normalms älskar mat. Det tog vi till oss som tema. Vi gjorde en ny logotyp, design på påsar, mängder av förpackningar, skissade på fasader, skyltfönster med rinnande vatten, nya dörrar, ritade kläder till personalen, visade hur bilarna skulle se ut. Vi gjorde allt. Till och med en ny typografi som finns att köpa än idag hos säterierna som heter Normalms. Sten Pagmar som var vd för Norrmalms tidigare erfaren reklamköpare på Semper sa att det var det bästa han sett i hela sitt liv. Tyvärr kom ekonomiska bekymmer in i bilden och Pagmar sålde hela butikskedjan och behöll korvfabriken. Därmed föll hela jobbet. Delar av det finns kvar i skissmuseet och i minnet över roliga jobb. Vid den här tiden tog Armans över Härsson och Andersson med deras stora lokaler på Kungsgatan i Stockholm. Där jobbade bland många andra Lasse Hall Björn Frisk och Lasse Pettersson. Andreas Lund hade gått in som vd efter Sune Järvemyr som hastigt avlidit i en hjärtsjukdom. Men det fungerade inte. Och Lösningen blev att byrån bytte skepnad och fick namnet Arbmans 4. På det sättet kom Lasse Hall in i Arbmans. Människor från den här tiden passerade ry. Somliga bara som namn, andra starkare och mer kärleksfullt. Kurt Lundqvist dyker alltid upp när jag tänker på människor som betytt något för mig i yrket. Kurre var tidigt över här i New York och var, tror jag, den första av oss svenskar som träffade George Louis och fick bra kontakt med honom. För mig är Kurt Lundqvist synonym med den moderna reklamens införande i Sverige. Hans jobb var alltid av yppersta klass. Och John Melin på Telegrambyrån i Malmö. En oerhört skicklig och intelligent person som yrkesman och ledare. Vilken kombination han utgjorde med Anders Österlin, konstnären. Och där fanns Per-Henry Rister, ordets mästare. En inspirationskälla för oss som satt i Stockholm. Leon Nordin. En märklig man. Märkligt sammansatt. Han innehåller allt på egen hand. Storm och lugn. Ljus och mörker. Därtill en stor intellektuell kapacitet. Vad han gav mig under tiden på Arman var järvhet. Han tog bort blygseln och försiktigheten och visade hur mycket man kan pressa en kund för att få utrymme för bra jobb. Han visade var gränsen låg. Hur man skapar ett förhållande mellan byrå och kund på intellektuellt jämbördig nivå där båda parter har lika stora rättigheter och krav. Leon trodde på sig själv. Han var stolt över sitt yrke och frigjorde sina personliga resurser till hundra procent i en strävan att alltid göra bästa möjliga reklam. Han skapade briljanta rubriker, vilket är en konst i sig. Han skrev texter på samma sätt som han tänkte. Enkelt, ärligt och avväpnande. Leons analytiska förmåga är fenomenal. Utifrån den har han sedan inga som helst problem att göra bra reklam. Så ska det vara när det är som bäst. Lasse Vamberg är proffs. Jag gillar honom rent och högt. Han är en av de få skribenter jag jobbat med utan att gå in och ändra i texterna. Fem i tolv sätter sig vanberg vid skrivmaskinen och då har han under lång tid vridit och filat på texten i huvudet. Jag är jäkligt nervöst och mycket motstånd. Så kommer det till slut ändå ut ett mästerverk ur maskinen där varje ord är vägt på guldvåg. Jag vet inte hur stor vanda det är för honom. Möjligen större än vi anat. Vi som jobbat med före detta journalisten Vamberg. Raka motsatsen men lika inspirerande att jobba med var Lennart Bengtsson i Malmö. Jag kom ner med morgonplanet från Stockholm. Klockan nio satte vi oss i Lennarts rum. Vi började småprata om jobbet och efter fem minuter hade han rasslat fram en text. Nja, sa jag sedan jag läste den. Det är inte riktigt så här, utan plötsligt rastade det till igen och en ny text kom på bordet. gick en timme och rummet fylldes av papper med text på. Efter två timmar var vi klara och gick på lunch. Lennart hade inga som helst problem med att skriva eller att skriva om på ett helt nytt sätt. Och så Ove Haag som kämpade med varje ord för att få det på pappret. Lika svårt som det var att få dit det lika svårt var det att få bort det. Som regel blev det perfekt, men jag var livrädd för att föreslå ändringar. Sam Katz var en upplevelse. Han hade jobbat som kopi på DDB och kom till Sverige som den stora hjälten. Han var duktig, mycket duktig. Och Han predikade självsäkert och högljutt idéerna från det stora landet i väster. Sam jobbade till och från med Armans när jag var där. Jag minns honom som ett orosmoln när han kom och bökade och stökade i korridorerna. Jag var naturligtvis rädda för honom. För att visa våra jobb och få kritik. Sam och jag skulle göra en annons för Dermitan. Det medicinska rakvattnet. Sen pratade från första stund och i det oändliga om sina relationer med andra människor. När dagen var slut var jobbet orört. Då löste vi det på fem minuter. Och var en på sitt håll. Det blev en bra annons. Lasse Hall beundrar jag. En portalfigur i svensk reklam. Jag tvekar inte att säga att han är en världstalang. Kanske främst som formgivare. Han har gjort rader med briljanta jobb och är fullständigt kompromisslös när det gäller kvalitet. Janne Cederqvist har jag jobbat med. En gång, ett jobb. Vi har väl inte påverkat varandra särskilt mycket men det är en lustig historia. Janne var nyanställd på Armas och Vi skulle göra en annons för Dermetan. Jag hade högsta möjliga ambition och ville visa kunden något riktigt bra. Janne hade minst lika höga ambitioner. Där satt vi och spolade varandras idéer i dagar. Jag tyckte att han bara kom med idéer som var amerikanska plagiat. Värre och värre. Han tyckte att mina försök till idéer var botten. Till slut bestämde jag mig för att aldrig mer jobba med Janne Söderqvist. En sån hopplös typ. Sanningen var naturligtvis att vi Båda satt och spände oss i jakten på den stora frälsande idén. Slutet blev att vi fick till en ganska hygglig annons i alla fall. Den första är svensk reklam där tecknaren Hans Arnold användes som illustratör. Rädda ansiktet, skrev vi som rubrik. På Leons initiativ köpte sig Arbmans 1969 fri från säljinstitutet som i sin tur ägdes av Erik Elinder. Per-Henry Richter och jag representerade personalen ett par gånger under förhandlingarna. Men vi hade i praktiken ingen talan. Och inte någon större insikt i affären. Den sköttes av Leon Nordin. Resultatet blev i alla fall att vinsten gick till vårt eget företag. Och plötsligt lösgjorde stora resurser till pensionsförsäkringar och andra äventyr. Leon valde också att låta åtta av oss anställda gå in som delägare. Leon hade majoriteten av aktierna. Och I praktiken fungerade det så att han i fortsättningen ändå bestämde i stort sett allt själv. Visst var arbans fantastiskt under de här åren. Maken till kraft, vitalitet och ambition får man leta efter. Tänk så många bra jobb som gjordes där under senare hälften av 60-talet. Men medaljen hade en baksida som störde mig mer och mer. Ju fler timmar du kunde debitera, desto mer tjänade du. Det blev en strid om de lönsammaste konterna och en kamp om vem som tjänade mest. Vi blev hårdare och hårdare mot varandra och mer och mer egoistiska. Lägg till det Leonardins avisida. Han slängde och kastade med folk precis som det passade honom. In med dem i ett rum och sen fick de klara sig själva. Svaga människor stod han inte ut med. Det fanns en hänsynslöshet och en omänsklighet i det här som jag mådde dåligt av trots att vi på trean egentligen inte var direkt inblandade i det eller att jag personligen drabbades av det kändes helt enkelt inte roligt. Dessutom var det många på byrån som tog efter Leons sätt att vara. Det var kanske det mest pinsamma. De försökte plagiera honom i sättet att prata och argumentera. Men de saknade fullständigt hans personlighet och intellekt och kraft. Till slut fanns det en hel hög med Leonkopior som lät som han och som sprang till kunderna och bar sig löjligt och genant åt. Själva verket var de som tomma karamellburkar. Det var fint på armbands och det var ohållbart. Jag trodde och tyckte att det måste finnas ett annat sätt att driva annonsbyrå på och den historien började hösten 1970. Kapitel 10 Falk and partners. Av en tillfällighet, och det är jag noga med att påpeka träffades en höstkväll 1970 hemma hos mig följande personer. Fille Hansson Ulf Rådegård från Arbmans 5. Lasse Falk, Magnus Åkerlind och jag från Arbmans 3. Vi skulle äta lite och lösa livets gåtor. Vid För midnatt försvann Magnus ut i trädgården vi fyra som var kvar inomhus satt på golvet i salongen och jämnade oss över hur trist det var på Arbmans. Vi startar en egen byrå, sa någon. Det slog ner som en blixt i församlingen. Pengar, lokal, vem gör vad? Vi saknar en kontaktman. Magnus, ropar vi ut i trädgården. In kommer en rufsig herre och vi förklarar att nu ska vi starta en egen byrå och han ska bli kontaktman och delägare. Ni är skojiga, grabbar. Så startade Falk och partners. Jag var nog dominerande från början i kraft av ålder och, som jag tyckte, erfarenhet. Vi skulle dela lika på vinst och ära oavsett insats och vi skulle ha en generös byrå i motsats till Armans. Grabbar, sa Phil en dag. Vi måste säga upp oss före årets slut annars blir vi kvar på Armans ytterligare ett år. Ingen kontrollerade om det var riktigt. Vi var alldeles för uppskärrade och febriga och så fick vi för oss att vi måste ringa Leon genast. Det här var på nyårsafton. Ingen annan vågade, så jag lyfte luren. –Känner du. Vi är fem stycken här som ska sluta och starta eget. Leon blev rejält förbannad. Det här var nog hans första riktiga motgång. Och Hans ilska riktade sig i första hand mot mig. Det här gjorde jag bara för att få mitt namn på dörren, som han uttryckte det. Okej, okay, sa jag, men så här är det och vi kan väl vara vänner för det och hålla kontakten med varandra. Tja, sa han. Vad är ni för ena? Ni har gjort några hyggliga jobb, det är allt. Det var signalen till ett långt och kallt krig mellan oss. Jag fick ut 25 000 kronor för min andel i Arbmans. En blöt kväll på Operabaren skrek Lasse Hall åt mig. Det kommer att gå åt helvetet för er. Vi hyrde in oss hos FNNS, arkitekter på Upplandsgatan. Vi hade inte ett enda konto. Och Jag sänkte min lön med 50 procent. Vi hade bestämt oss för att ha lika lön. Lasse och jag som hade villor belånade dem med 50 000 kronor var. Och så skulle vi ha ett namn. På den tiden var det populärt att kalla byråerna för Faktum, Hiktum eller Ideum. Omöjligt, sa vi vi inte kunde vi heta Falk Hansson Pil, Rådegård Åkerlind AB. Vi enades om det namn som kom först i alfabetet, Falk och lade till partners. Falk och partners. Vi bestämde oss också för att var och en hade rätt att säga nej i alla frågor. Vilka konton vi skulle jobba med, hur pengar skulle spenderas och så vidare. Ett nej och saken föll. Helt enkelt för att skydda de svagaste. Lika lön oavsett arbetsinsats gällde. Nu, så efteråt, kan man säga att det var naivt, men vackert. Vi började med en egen annons i dagspressen under rubriken kreatörer startar egen byrå. Det var första, enda gången vi snyltade på namnet Arbmans. Vi måste det för att överhuvudtaget få några jobb för att överleva. Resumé skrev om oss. Inte media gjorde en annons om oss. Och kontorna rullade in. Mölnlycke, Forum, Pommack, Upplandsbanken, Sinus. Efter ett år hade vi huset fullt. 1971 och 1972 dominerade vi prislistorna för guldägg om nu det ska vara något mått på framgång. Men på Arbans var vi inte så populära. Jag var på väg in på Operabaren en kväll när en kille i branschen kom rusande. Leon är där inne. Du kan inte gå in, för fan! Folk trodde tydligen att vi skulle försöka mörda varandra. Från Upplandsgatan flyttade vi till Svenska Dagbladets hus i Marieberg och sedan till ett underbart hus på Djurgården. Där slutade kalaset. Varför? Dels började vi bli mätta. Vi tjänade massor av pengar. För att göra av med dem åkte vi utomlands och vräkte ut på nattklubbar och annat trams. Det finns väl inte en nattklubb i Europas storstäder som vi inte slagit runt på. Fullkomligt hysteriskt. Det bildades fraktioner på byrån trots våra goda föresatser. Jag blev för dominant helt enkelt och Lasse som mina jobb blev för framgångsrika. Visserligen satte vi aldrig ut namnen på de som gjort jobben exempelvis till guldäggsbedömningarna men internt var det ingen hemlighet. Och det var en kraftig snedbelastning på såväl insats som resultat. Temperaturen sjönk. Tempot mattades och vinsten krympte. Till slut höll vi på att gå på öronen. Jag var både trött, besviken och sårad. Förmodligen hade jag förtjänat det. Men det var en plåga att fortsätta och det spelade ingen roll vilka idéer Lasse alltså jag kom med för att frigöra oss lite grann från varandra. Det ska vara som det har varit, blev svaret. Fille var mest aktiv och hade Magnus på sin kant. Ulf var neutral. Jag sa till Lasse alltså att nu drar jag och du är välkommen med. Lasse var länge tveksam men en dag när vi åt lunch på Operabaren sa han jag går med. Sammanfattar jag den här perioden framstår den ändå som en fin tid. Vi skapade en byrå som var vid överlägsen Arbmans när det gäller stämning och klimat och kvaliteten på jobben var minst lika bra. Att sedan inte höll evighet är inte så konstigt. Idén var för naiv. Det fanns något tidsinställt i det hela. Det här jobbet är personligt och vi gömde personligheterna i kollektivet. Det var frustrerande att få sex, sju guld och silverägg ett år och veta att ingen utanför byrån visste vem som gjorde jobben. Vilka jäkligt eller värre måste det ha varit för de som fick dunkare i ryggen och inte bidragit till utmärkelserna. Men jag var så förhäxad av idén med jämlikhet att jag aldrig tänkte på avisidorna. Bland jobben som är värda att ta fram i ljuset från den här tiden är de vi gjorde för bokförlaget Forum. Och Då ska man veta att vid den här tiden existerade i stort sett inte reklam för böcker. Det var små omnämnanden av böckerna på tidningarnas kultursidor. Ofta enspaltade. Genom att en bekant till mig, Gunn Lind, som var reklamansvarig på Forum och som talat väl om oss, dyker så Forums nyanställde förlagschef Kjell Petersson upp på byrån. Skeptisk för att inte säga misstänksam. Och vi var som hungriga vargar för det här var i början av Falk och partners verksamhet. Och vi var sugna på både jobb och ära. Och Rådegård och jag, som tog hand om det här kontot lyckades övertyga Kjell om att vi skulle ge ut en tidskrift med Forums alla nya titlar där vi bild och text på ett generöst och spännande sätt berättar om böckerna. Bläddrat och blandat, skulle den heta och en gång om året skulle den produceras. Att Kjell köpte idén var mot alla odds men så blev det och rätt och blandat kom ut under flera år. Den blev starkt innehållet men gjordes under stor ekonomisk måttfullhet. Exempelvis tryckte vi den på tidningspapper. Upplagan låg på flera hundra exemplar och den pressades ut på alla möjliga vägar till bokhandeln, till opinionsbilder och så vidare. Den blev en klassiker. Den gick till historien som den mest avancerade bokreklamen på sin tid. Pommac började vi jobba med 1971, Rådegård och jag. Det är en dryck som funnits i 30-40 år som är en legend bland läskedrycker. Men av olika anledningar hade hamnat helt i bakvattnet. Fructus, som tillverkade essensen, hade låtit göra om etiketten i ett desperat försök att få fart på försäljningen. Den såg ut som om den hörde hemma på en flaska motorolja. Ulf och jag jobbade och slet med den här läskedycken. Vi var på laboratoriet och rotade. Vi rev gamla reklampärmar och till slut hade vi vänt upp och ner på hela företaget. Men något som liknade en säljbar skillnad och som vi kunde bygga reklamen på det hittade vi inte. Jo, vi hittade lite konjak i receptet och skissade på en serie annonser med den som krydda. Men det fungerade inte. Långsamt tändes ett ljus. Ett ljus som lyste på traditionen. Det var ingen idé att försöka framställa Pommac som en modern dryck. Tvärtom. Vi skulle spela på nostalgin. Stora, tydliga bilder. Visuella signaler som handlade om törst, njutning och svenska händelser. Vi bestämde oss för Gustav den V när han spelade tennis på Rivieran. Vi gjorde varje olle Ronny Petersson filminspelningen av Hon dansar en sommar Tommy Stil och många fler. Under fyra år gjorde vi tre motiv varje år. En film och en bild och vi fick planera noga för vi var tvungna att filma utomlands för att kampanjen skulle vara klar till försommaren. Ett år åkte vi till Madeira för att producera den V och militärerna vid tältet. Vi hade en stor låda med gamla gevär med oss och kom mitt i revolutionen i Portugal och det blev ett fruktansvärt ståhej på flygplatsen i Lissabon. Vi fick lämna ifrån oss slutstycken, och så löste sig det också. På tre år ökade Pommac med 40 procent och blev återigen en av fruktets största inkomstkällor. Drycken var tillbaka i de svenska struparna. Upplandsbanken tillhör också Falco Partners-tiden. Lasse och jag lånade pengar där på våra hus när vi skulle starta folk och Partners och städa kontor. Bengt Armelius som var kamrer tyckte att det var trevligt med unga människor som skulle starta eget och pengar fick vi låna. En dag började vi prata reklam. Ja, jag måste då säga att vi gör dålig reklam inom Upplandsbanken, sa Armelius. Ja, det tycker vi med, sa jag. Den är urdålig. Tänk om jag skulle prata med ledningen i Uppsala. Vi behöver sanningen lite friskt blod i vår reklam. Det slutade eller började med att vi fick besök av två trevliga herrar från banken. Och Det mötet resulterade i att Lasse och jag åkte till Uppsala och träffade Gustav Reutersköld chef för banken. Det var en underbar bekantskap. Han hade ett par år kvar till pension och ville förmodligen göra en liten manifestation på slutet genom att satsa på reklam. Vi fick uppdrag att göra en kampanj och åkte runt till ett tiotal kontor för att försöka förstå vad en bank var. Det här var en tid då bankerna var konservativa, svårtillgängliga och i stort sett likadana. Samma saker sades i all reklam. Vi bökade, Lasse och jag, med kampanjen så svetten lackade utan att hitta något säljbart. Tiden gick. Till slut sa vi att nu åker vi till London nästa helg och kommer inte hem utan en lösning. Vi var tvungna att sätta oss i den situationen. På flygplatsen i London väntade en daimler limousin med chaufför. Vi sjönk ner i baksätet med block och spritpennor och bad killen köra ut på landsbygden. Tyst och sakta gled vi genom ett fantastiskt vackert landskap. På kvällen när vi kom till London hade vi kampanjen löst. Under förarbetet hade vi upptäckt att där Upplandsbanken fanns där fanns också Handelsbanken. Vi gjorde jämförelser och hittade till slut skillnader. Skäligen enkla men användbara. Upplandsbanken hade exempelvis mycket kort väg till beslut om lån till sina kunder. Varje bankkamrer hade själv beslutsrätt upp till en ganska stor summa pengar och över den ringde han till någon av tre personer i bankens ledning. Det tog inte mer än några minuter. Sen fanns det andra Mera generella sanningar. Är du löntagare blir det inte stora affärer med banken varje månad utan först efter många år. Vill du ha en favör av din bank måste du först ge något. Du måste spara troget, bestämma dig för en bank, besöka den ofta. Du ska helt enkelt odla din bank. Vi kom fram till åtta, tio sådana sanningar som vi jobbade med utan att nämna Handelsbanken. Ledningen på Upplandsbanken godkände de första annonserna direkt. För sin tid var det avancerade och ganska fräcka annonser för att komma från en bank. Resultatet blev underbart. De anställda fick en identitet och kände att de tillhörde en personlig bank. En konkurrerande bank satte upp en av våra annonser i skyltfönstret och skrev i ren förtvivlan Vi är likadana det kom mängder med de mest förtjusande brev till kontoren. Historier gick om folk som kom in med högar med pengar och la på disken och sa nu är jag här. De hade tagit alla sina olika bankböcker och gått från bank till bank och avslutat sina konton. 1986 tog samarbetet definitivt slut när Upplandsbanken gick in i Nordbanken. Mölnlycke jag nämnt tidigare och det var tydligare ytterligare några kommentarer. Vi började samarbeta när och Partners just hade startat på Upplandsgatan. Mölnlycke visade sig ha en intressant och okonventionell organisation med Jimmy Dahlsten som VD och under honom ett antal unga och vitala produktchefer med eget ansvar för såväl produkterna som marknadsföringen. Vid den här tiden var Mölnlycke en stor producent av vanliga rektangulära blöjor. Vårt första uppdrag var att göra om förpackningarna. Vi rensade upp i floran av förpackningar, förtydligade storlekar och användningsområden och jag lät Ingrid Skytte teckna bilder som blev härliga signaler på förpackningarna. Efter några månader fick vi en inbjudan om att komma ner till Göteborg och där avslöjades att Mölnlycke hade tagit fram en helt ny blöja. Den var mjukare och effektivare och den var formad som ett T och skulle användas tillsammans med en elastisk byxa istället för plastsnibb. Det här var verkligen något nytt och annorlunda och svårt att kommunicera förstås. Dessutom dyrare än den konventionella blöjan med sin plastsnibb. Vi satt där på mötet och jag minns exakt hur orden föll. Den här nya blöjan ska heta Custos. Det är inregistrerat och klart. För övrigt har ni fria händer. Custos kan den inte heta. Jo, det är bestämt redan. Men här har ni lagt ner miljoner på att utveckla en ny och bättre blöja och Fler miljoner ska investeras i marknadsföring av den och så kallar ni den Custos. Det står ju inte för någonting. Det är bara ett hinder. Självklart ska den heta T-blöjan. För Då har vi stora möjligheter att beskriva den och få en kontrast till den vanliga rektangulära blöjan. Den ska heta Custos. Nej. Jo. Nej. Det är typiskt för hur vi fungerade då. Vi hade ont om jobb, stora personliga banklån och inga pengar. Men vi stred för det vi trodde på. Vi höll säkert på en timme och bollade namnfrågan fram och tillbaka. Till slut kände de att vi inte skulle ge oss och att vår övertygelse var grundad på en insikt i de mekanismer som påverkar marknadsföringen. Advokaterna blev vita i ansiktet och menade att teblöjan var ett namn som inte gick att inregistrera och snart skulle andra tillverkare ta namnet ifrån oss. Så blev det naturligtvis inte. Vi gjorde en förpackning och vi gjorde annonser i dagspress som jämförde T-blöjan med konventionella blöjor. Pedagogiskt och mycket detaljerat. Jag vill minnas att vi hade uppmärksamhetssiffror som låg på 90 procent hos målgruppen. Och redan från början var vi inne på att det här var en blöja som var bättre för barnet än för mamman. Den var dyrare. Byxor skulle tvättas och så vidare men den var mycket skönare att bära. Sen tog Sten-Åke Magnusson över radiojobbet efter mig Lasse fortsatte att skriva. De gjorde en rad underbara annonser med barn som blev mycket uppmärksammade. Framförallt hittade de essensen av produkten och dess fördelar i den säljbara skillnaden. Nästan naken. Det har förts vidare till många länder i Europa. I Sverige är idag den mest sålda blöjan. Och vi jobbar fortfarande med den och med Mölnlycke efter 16 år. Hur många produktchefer som kommit och gått under dessa år har jag inte en aning om. Många är det. Masta lanserade vi i Sverige. De kom med ett modellprogram som var helt slätstruket. Men vi nosade upp en spännande detalj och satte ljuset på den. Vankelmotorn. Masta vankel var en bomb i bilvärlden och blev en kampanj som väckte mycket uppmärksamhet. Och som visade på en biltillverkare med hög teknologisk kunskap. Tyvärr kom oljekrisen i samma veva. Och den gjorde motorn omöjlig eftersom den var en bensinslukare. För Vendax, ett leasingföretag arbetade vi konsekvent med framtidsvisioner för att få företag att förstå hur förändlig världen är och hur viktigt det är att inte binda sig med egna tunga ekonomiska åtaganden. Sinus ett konto som är värdigt att avsluta epoken Falk och Partners med. Det var en liten högtalarfabrik utanför Stockholm som gick väldigt dåligt. De ringde oss. Lasse Falk och jag åkte dit och tittade på produkterna och tillverkningen. Vi hittade tre högtalare som var bra. En liten, en mellanmodell och en stor. Fina, enkla konstruktioner. På den tiden dominerade Sonab marknaden med sina karlsson högtalare Arbmans gjorde deras reklam och försäljningen gick mycket bra. Sinus hade ingen att talas om. Distributionen var usel och reklambudgeten påminde om en veckopeng. Vi beslöt oss för jämförande reklam mot det bästa som fanns, nämligen Sonab. Det slumpade sig så att Sinus tre högtalare var direkt jämförbara med Sonab i storlek och prestanda. Vi producerade tre helsidor i kvällspress med rubrikerna Första ronden, sen följde Andra ronden och Tredje. Vi gjorde korrekta och ärliga jämförelser och det blev starka och bra annonser som lästes och som för upp Sinus på scenen. Nästa åtgärd blev en broschyr. Istället för en konventionell katalog med produkter och fakta rätt upp och på ner gjorde vi den som ett skivomslag i LP-format och berättade om ljud, testmetoder och om produkterna på ett helt nytt sätt. Den plastades in och såldes för fem kronor ute i handeln. Den blev en klar framgång för Sinus och vi fick många priser för de här jobben. Allt var uppåt. Distributionen kom igång, försäljningen steg. Vi ritade nya förpackningar, gjorde utställningar och sen helsida i dagspress med en rubrik som jag längtat efter att få använda. Jag har köpt hela den här sidan i Dagens Nyheter för att få berätta om allt som hänt med Sinus. En annons direkt från företagets vd. Så plötsligt en dag fick vi höra att företaget hade fått statsbidrag för att flytta tillverkningen till Norrland. En jättefabrik byggdes i Luleåtrakten och Sinus drog iväg från Stockholm. Till saken hörde att företaget även tillverkade ljuddämpare och elektroniska instrument. Här slutade sagan om Sinus. I den del av Sverige som skrek efter jobb var det första som hände att de som fick jobb gick i strejk för bättre lön gick inte att rädda företaget. Ägaren fick sälja hela klubbet för en krona till kommunen. Ett helt livsverk som han jobbat dag och natt för försvann. Högtalarna tystnade. Kapitel 11 Atlantis Kjell Petersson, förlagschef på Forum var kund till oss på Falko Partners. Vi gjorde många härliga jobb tillsammans med Kjell. Bläddrat och blandat inte minst som fick ett fantastiskt mottagande av den bokhungriga publiken. Kjell tröttnade så småningom av olika anledningar på Forum och ville starta ett eget förlag tillsammans med mig. Det här sammanföll med Falk och partners nedgång och fall och min egen insikt om att här kunde jag inte stanna kvar längre och må illa. Jag hade också fått smak på bokproduktion i den här vevan genom att vi på byrån gjort en bok om Åland det är Åland du aldrig mött. Den var baserad på en utställning formgiven av arkitekten Erik Sörling som för övrigt ritade inredningen till vårt kontor på Djurgården. Utställningen hade skapats av Olof Isaksson på Historiska museet som var Ålands specialist. Det blev som sagt en bok som så småningom hittade vägen till bokhandeln. Det kändes mycket inspirerande. Nästa händelse som på ett avgörande sätt kom att påverka bildandet av ett förlag var Karl Butlers kokbok. Så här kom den till. På Rörstrandsgatan i Vasastan hade Ines Svensson och Karl Butler öppnat butik och restaurang. Ines sålde tyger och utvalda ting för köket och Karl svarade för maten. Det var en av de första kvarterskrogarna i Stockholm i vår generation. Till Vasastan hade Nisse som flyttat. Han jobbade på Armans och började troget inta sina middagar hos Svensson och Butler. En kväll säger Kalle Butler till Nisse i Sverige vill att jag ska göra en serie recept för deras tidning. Jag skriver så dåligt, men kanske du vet någon som har talang på det området som kan hjälpa till. Jag ska fråga Lasse Falk, sa Nisse. Lasse åt lunch hos Kalle och sa i sin tur att om han skulle skriva så skulle Ove Pil vara med i projektet också. Det blev ytterligare en lunch som avslutades med att jag sa att om vi ska göra ett jobb så ska vi göra det professionellt. Tidningen måste ge oss fria händer och ta in det som vi vill ha det. Annars fick det vara för min del. Innerst trodde jag inte på tanken. Svensk veckopress hade aldrig tidigare låtit utomstående göra redaktionellt material på det viset. Men Gunny Videll som var chefredaktör visade sig stark och järv när vi visade några sidor på prov. Nu kunde vi inte äta lunch och prata längre. Jag ringde Janne Bengtsson som lovade att fotografera. och Paul Eklund som lovade att göra original. Även om det var ett jobb så var det vid sidan av byrån och ingenting som vi skulle tjäna pengar på. Lasse och jag funderade. Ingen av oss hade varit i närheten av recept och matlagning. Vi åkte hem till Kalle Butler en kväll för att få lite kött på benen. Vad har du för idéer om mat? Jag har inga idéer. Men du gillar väl en viss sorts mat? Nej, all mat är bra. Du har väl ändå en sorts tanke eller filosofi bakom? Nej, det är inget märkvärdigt. Man ska inte krångla till det. Använd huvudet och fingrarna. Och inte det är så noga med om skivorna är jämna eller inte. Huvudsaken är att maten smakar bra. Han gav oss inte en ledtråd, tyckte vi. Tomt som i en kartong, hopplöst. Så Plötsligt fattade vi att det var enkelheten, det jordnära det okomplicerade vi skulle bygga på. Inget tjafs, inga dimridor och franska vändningar. Pang på! En maträtt per sida. Högst upp ska det stå vad den heter, sedan en tydlig bild på maten. En bild på ingredienserna. Texten om tillagningen bröt vi ner i ett, två, tre, fyra, fem. Och så skrev Lasse också en liten snutt om varför Kalle valt just den rätten. Vi gjorde en modul. En sak till. Jag ville fotografera maten rakt uppifrån. Alla bilder rakt uppifrån. Det hade ingen gjort tidigare i någon kokbok. Inte på det konsekventa sättet. Vi träffades på söndagskvällarna. Vi drack vin, lagade mat och fotograferade. Lasse skrev. Fem, sex rätter orkade vi med varje kväll. Domnas värld godkände allt. Det kom i tidningen och det såg bra ut. Så bra att jag sa till Kjell Petersson att vi skulle göra en bok av det. Efter en hel del övertalning gick han med på det och vi enades om att det krävdes 100 recept. Vi hade gjort 32. Så det var bara att börja röra i grytorna igen enligt samma system som tidigare. Hösten 1973 kom boken ut på Forums förlag, Karl Butlers kokbok. Hittills har över 300 000 exemplar sålts. Det är en av de mest köpta kokböckerna i Sverige. Vad som sedan hände mycket snabbt var att det kom flera plagiat. Ett försökte jag stoppa utan att lyckas. Tyvärr är det en lucka i lagen som gör att kombinationer av bild och text inte går att skydda. Du kan hävda din rätt till upphov för en bild, en teckning eller liknande men inte ett arrangemang. I rena ilskan gjorde Lasse och jag Cattelains kokbok som butlers, men lite bättre. Den har sålts i hundratusentals exemplar i Sverige, Finland, Norge och Västtyskland. Så när hade den kommit ut i USA också? Jag behöver i New York och... Skrev kontrakt med Bantam Books som tog den som en av sina stora höstböcker. En stor händelse för ett svenskt förlag. Men några månader innan boken skulle komma ut blev det ett personbyte där och den som efterträdde rensade bordet och bland andra projekt försvann Cattelins kokbok. Jag vill nämna det här med boken om Åland och Carl Butlers kokbok därför att de gav mig blodad tand. Jag var beredd att helt lämna reklambranschen och satsa på ett förlag. Kjell Petersson och jag satt många nätter och samtalade om hur vi skulle komma igång. Vi tyckte att vi tillsammans utgjorde en ny kombination där Kjell med sin erfarenhet skulle stå för den klassiska bokutgivningen och jag med min erfarenhet från en reklamformgivning för ett nyskapande av främst ämnesböckerna. Så blev det också så småningom och efter många turer ett förlag, Atlantis och i och med att planerna för det tog allt fastare former blev det naturligt för mig att Lasse Falk skulle ingå som kompanjon. Vi hade då bestämt oss för att starta en ny annonsbyrå, Falk och Pil. Atlantis idag är, tio år efter starten, då vågar jag påstå, ett av landets mest ansedda förlag när det gäller kvalitet. Kapitel 12 Falk och Pil vi lämnade Falk och partners, Lasse Falk och jag och vi hade bestämt oss för att starta en ny byrå. Det var 1975. Av en tillfällighet på väg från en lunch på Operabaren passerade vi den vackra fastigheten Västra Trädgårdsgatan 11B och fick se att där fanns tomma lokaler. Jag ringde omedelbart Jan Ponspers och han erbjöd oss att välja vilken våning vi önskade. Huset var just renoverat och klart för inflyttning. Vi satte in en oss och sökte vår första medarbetare, en sekreterare. Det blev Ann-Marie Hellgren, som fortfarande jobbar hos oss, som är förbjuden att sluta. Sten-Åke Magnusson kom som nummer två, AD, och Pelle Holm som nummer tre, projektledare. Vi fick Tourline som konto. I en tid då semesterresandet till 100 procent handlade om att åka söderut då alla resarrangörer slogs om att erbjuda långa badstränder fantastiska hotell och raj, raj på grisfesten. Och dessutom hade gratis barntillsyn och gratis badringar till barnen. Vi hade två fartyg, Tour Britannia och Tour Scandinavia som vi skulle fylla ett par gånger i veckan med tusentals passagerare och många bilar. Vi hade ingen sol Ingen sandstrand och ingen grisfest att locka med. Vi hade ett, i sämsta fall, upprört hav små hytter och en bullrig storstad som mötte resenärerna. Vi måste lära ut ett helt nytt sätt att resa och vi måste få folk att förstå att semester kan vara mer än solbränna. Det låter kanske som en knepig uppgift men för mig var den naturlig. Jag tror mycket mer på att komma till en stad tala ett annat språk, möta andra människor se god konst och teater, leva i en tydlig och annorlunda kultur. Jag har alltid semestrat i storstäderna och fått stora och bestående upplevelser av det. Vi hade en fin produkt att sälja. Dessutom var båtarna nya och mycket ambitiöst inredda. Maten var bra, organisationen ombord av hög klass. Felet var att rederiet inte fick det att gå ihop ekonomiskt. Vi behövde fler resenärer. Redan från början argumenterade vi för den dubbla upplevelsen. Att båtresan i sig var en semester och att det sedan återstod ytterligare en resa när du kom fram. Vi gjorde något för den tiden så ovanligt som en resebroschyr i två delar. På väg och framme. Den första med sjölivet, maten, nöjena och avkopplingen. Den andra med resmålen, hotellen, utflykterna, museerna, restaurangerna nöjeslivet, sportevenemangen och så vidare. lärmbroschyrerna utvecklades så småningom till riktiga resehandböcker. Generösa och okonventionella och medvetet folkliga för att få det här sättet att resa till något naturligt svenskt. Höjden på det folkliga var väl när Lars Norman ett år gjorde en stor målning av båtarna som blev omslag på broschyren. Vi gjorde rader med annonser också. Några för Tolagen i samarbete med brittiska turistbyrån för att locka ut folket ut på landsbygden. Sådana ansträngningar hade gjorts tidigare men på ett dåligt sätt tyckte vi. Efter en del funderande kom vi fram till att här gällde det att hitta personer i England som hade högt anseende i Sverige och som svenskarna var nyfikna på. Jag kom att tänka på prinsessan Margareta och ringde slottet för att höra om det fanns regler som hindrade kungligheter att ställa upp i annonser. Några sådana regler fanns inte. Jag skickade ett telegram till Margareta och John Ambler med en kort information om vad vi höll på med och vi hoppades att de skulle hjälpa oss med. Efter några dagar ringde det. This is John Ambler speaking. Han hade inte riktigt förstått innebörden av telegrammet så jag bredde på ordentligt och sa hur viktigt det här var för relationerna mellan våra länder och för turistnäringen. Riktigt guldkantat. Och så bad jag honom att plocka ut 15 av deras favoritställen i landet om de nu ville ställa upp. Självklart skulle han göra en insats för sitt land. Och om det passade kunde vi träffas på Stockholms slott nästa torsdag för han och prinsessan skulle över till Sverige. Nästa dag ringde han igen och meddelade att resan hade blivit uppskjuten en månad. Vi kunde inte vänta så länge så jag föreslog att vi skulle komma över och göra intervjun och ta bilden. Det var okej. Lasse och jag flög över och vi hyrde en kraftig mosin. Vi hade avtalat om att träffas på Amblers kontor. Han är åkeriägare. Vi kom till en smutsig kåk i ett riktigt grovt industriområde och när vi klev inomhus var det samma eländiga miljö där ända tills vi kom till Amblers rum som har röda gobelängtapeter och möblerat med eleganta mahognymöbler och all sorts prakt som kan tänkas imponera på besökarna. Fullkomligt absurt. Där satt John Ambler och prinsessa Margareta som visade sig vara en mycket trevlig person. Enkel och utan chefs, Vi presenterade oss och pratade om ditt och datt i några minuter. Sedan visade det sig att de hade gjort sin hemläxa på ett föredömligt sätt. Margareta berättade i drygt en timme om deras favoritställen i England. Sedan var det avfärd till Kew Gardens för fotografering och Ambler och Margareta kröp in i en liten, sliten engelsk bil och visade vägen. Efter kom vi glidande i limousinen. I parken hade man ordnat med säkerhetsvakter som var beväpnade för att skydda kungligheterna. Tyvärr var vädret dåligt. Det var kallt och de frös. Och det blev ingen bra bild. Jag lyckades få dem att peta lite på varandra och så småningom kom skratten och leendena och vi fick en härlig bild. En vecka senare sitter annonsen i tidningarna. Vårt England. Det blev omedelbara pressreaktioner med löpsedlar och stora artiklar. Men inget elakt blev sagt. Bara positiva reaktioner. För annons nummer två letade vi efter nya överraskningar. Tänk om premiärminister Harold Wilson kunde ställa upp och berätta om sina smultronställen tillsammans med före premiärministern Edward Heath. Två likalydande telegram avsändes. Svar kom från båda. Artiga, men avböjande av olika anledningar. Först senare fick jag veta att de två herrarna avskydde varandra. De hälsade inte ens på varandra när de möttes i parlamentet. Idén var omöjlig. Istället gjorde vi annonser med kända engelska skådespelare bland annat från tv-serien Arvingarna. Vid ett tillfälle minns jag hur pundet plötsligt gick ner och vi såg en chans att propagera för våra resor. Vi ringde Torsten Ermark och bad honom ta med sig familjen ut till London och kolla priserna. Efter en halv dag ringde han och lämnade priset på 350 olika varor. Vi gjorde omedelbart en annons med rubriken Ta med dig en tom resväska nästa gång du åker till London. Och båtarna fylldes med folk och tomma resväskor. Vi släppte loss Tore Wretman på båtarna och han lärde ut nya inköpsrutiner, nya maträtter tipsade om viner och mycket annat. Vi letade ständigt efter förändringar som var användbara i marknadsföringen och vi fick mycket frihet och stark uppbackning från uppdragsgivaren. Antalet passagerare ökade stadigt år från år och allt fungerade bra. Så plötsligt skedde ägarbyte inom rederiet. Det kom nya människor med nya idéer. Ganska snabbt rasade möjligheten att göra bra jobb ihop. Vi samarbetade i sju år. Det var en fantastisk tid. När jag ser på Tour jobben så här tio år efteråt tycker jag fortfarande att de är bra. De är bra därför att det finns en stark säljbar skillnad i dem. och Den är konsekvent och uthålligt framförd. Just det här med den säljbara skillnaden som vi myntade istället för det konstiga ordet koncept är något vi alltid letat efter. och Som är frukten av en outtröttlig analys av produkt, konkurrenter och marknadssituation. Mölnlyckes teblöja ett annat exempel. Vi gjorde den till barnens blöja istället för mammornas. Vi talade om känslan av att gå nästan naken och slippa det våtvarma omslaget som skaver och irriterar. Frionor. ett annat exempel, med sin säljbara skillnad som finns i att all fisk fångas i ishavet, den rena maten. Riksdagstidningen är ett av de få jobb där jag tycker att jag gjort en insats för samhället. Det började med att en parlamentariskt sammansatt riksdagskommitté diskuterade möjligheten av att göra propaganda för riksdagen, för vårt styrelsesätt. Man ville helt enkelt berätta för folket hur det här landet sköttes. En konsult, Solveig Bergström, anlitades och hon gick ut till ett antal byråer för att höra om de var intresserade av uppdraget. Bland annat kom hon till Falk och Pil. Vi skulle alla få betalt för våra förslag. Uppdraget var väl definierat. I ett antal annonser som skulle införa sin mängd tidningar enligt en mycket komplicerad medialista. Här var det fråga om skattepengar och politik på hög nivå. Jag tyckte att det var helt meningslöst att på det lilla utrymmet i annonser försöka skapa någon förståelse och insikt i det här stora ämnet. Envis om synden hävdade jag att vi gör inte det här om vi inte samtidigt får göra en tidning. Här gällde det att få folk att sätta sig ner i en kvart och ta del av en riksangelägenhet. Vi behövde tid, vi behövde utrymme och en rimlig chans att lära ut någonting. Talar man om en tidning till alla hushåll i Sverige så talar man om en upplaga på 4,5 miljoner exemplar. Vi framhärdade och efter mycket grubblande i kommittén fick vi en summa pengar i extra anslag för att jobba vidare på den idén. Vi lät trycka upp en skiss på hur tingen skulle kunna se ut. Vi fick uppdraget. Lasse Wannberg och jag satt igång. Som gammal journalist rörde han sig synligen taktiskt och begåvat i den här miljön, men också med pondus. Samtidigt ska sägas att kommittén var sammansatt av kloka människor som insåg att här gällde samarbete och inte partipolitiska markeringar. Solveig Bergström var också en mycket duktig administratör i den här komplicerade processen. Efter ett halvår kom det i 30 fullastade järnvägsvagnar en tidning som hette Sveriges riksdag. Okonventionell och frisk. Och med tanke på omständigheterna mycket lättproducerad. Det gjordes mätningar på den här tidningen efter distributionen. och Siffrorna visade att det här var den mest framgångsrika samhällsinformation som någonsin gjorts. När det gällde antal människor som läst, kommit ihåg och allt vad man nu mäter. Tanken var att det skulle ha blivit en ny tidning varje år. Men det blev det inte. Och jag förstår varför. Den fick kritik för att den var för utmanande. För att det var personliga vinklingar i den som var för tydliga. För att det helt enkelt var för mycket reklam för Sveriges riksdag. Den var inte tråkig nog. Inte innehållslös nog. I ett så känsligt ämne behövdes det bara kritik från en person för att projektet skulle stoppas. I det här sammanhanget kan man inte låta bli att beröra ämnet samhällsinformation i Sverige. Vi led under många år under något som hette Nämnden för samhällsinformation. Jag utnämnde den till den mest ruttna institution som funnits i landet och påstod att den inte hade en aning om vad masskommunikation är. Där satt en samling människor och köpte information som man köper falkorv, pris per kilo. De förstod inte vad talang är. De hindrade alla begåvade reklammänniskor att göra en insats för samhället tonvis med tryckt material skickades ut över landet till ingen nytta. Det här var ett skatteslöseri utan like. Det här var i slutet på 60-talet och i början på 70-talet. Kanske blir det bättre imorgon. Jag är pessimist i det här fallet. Politikerna och den offentliga sektorn har sin vulgär uppfattning om vad vi i reklambranschen står för och vad vi kan. Vi är kapitalisterna som skor oss på något som de inte kan acceptera som inte är mätbart, som inte kan utredas. Således är vi inte rumsrena. Vi kan kittla dem för några minuter men sedan röstas vi snabbt bort på nästa internmöte. Vi letar ju så engagerande och påträngande och säkert skulle vi göra saker som både lästes och gav reaktioner. Tänk om de som betalat dyrt för de här tjänsterna får kritik av någon. Visst finns det undantag Statliga institutioner som vänder sig till reklambyråer för att få hjälp. Tyvärr, med få undantag, går de inte till de bästa. Och det är ju tråkigt för oss alla. Cederroths hade vi ett fint samarbete med under några år. Jag minns Samarin, som vi tog över från en byrå som genom intellektuella annonser med ett glas var på väg att förinta produkten. Jag vill göra den folklig igen, med värme och mänsklighet och valde en sankt Bernas hund som symbol för hjälparen i nöden. Hunden dyker upp i olika situationer där folk åt mycket. Lasse skrev härliga texter med rim i rubriken och glädje och mänsklighet. För Salvekvick gällde det också att väcka liv i en gammal välkänd produkt. Sedan urminnes tider har man gjort kampanjer för Salvekvick inför skolavslutningen och semestern och har alltid beskrivit hur man gör sig illa på olika saker och vid olika tillfällen. Logiskt och pedagogiskt. Jag satt på Operabaren en kväll och funderade och kände att det måste finnas något nytt. Plötsligt kom det svenska landskapet glidande och mitt i det en stor fot, en tumme, en armbåge. Det blev fullkomligt absurt men starkt och mycket omtalat och uppmärksammat. Saab började för falkopil 1981 med introduktionen av Lancia. Mycket tack vare vår medarbetare Klas Bergkvist som tidigare skapat klassisk reklam för Saab på Törnbloms. Två år senare hade vi hela kontot. Det vill säga den svenska återförsäljaren saab bana. Det var en stor händelse eftersom kontot hade legat på samma byrå i 20 år. Vi började leta efter den säljbara skillnaden för Saab och hittade världens enda biltillverkare som också tillverkade avancerade flygplan. Den kopplingen borde gå att utnyttja och vara attraktiv för de människor som gillar bilkörning. Lasse och jag gjorde en serie annonser med Viggen och Saab 900. Äntligen fick jag tillfälle att föra in flyget, mitt stora ungdomsintresse, i en kampanj. Vi hade tur. På F13 i Norrköping pågick det provmålningar av Jaktviggen JA37 i olika gråskalor. Annars var planen kamouflagemålade och såg väldigt krigiska ut. Ett av planen var nästan vitt och hade genom färgen förvandlats från krigsmaskin till ett tekniskt avancerat och mycket elegant flygplan. Där hade vi en chans, tyckte jag. Att tala om Viggen och Saab på ett spännande sätt utan att blanda in krig och elände. Vi fick klart med Saab och flygvapnet F13 om att göra en reklamfilm och jag såg möjligheterna här. Jag hade tre idéer till tre mycket enkla filmer som jag ville göra. En, tagen från sidan med bilen som kör på banan och viggen som kommer bakifrån och lyfter över den. En, där planet och bilen står stilla och plötsligt accelererar och då visar det sig att Saab Turbo är snabbast i början för att sedan bli frånåkt på slutet. En, tagen framifrån när Viggen kommer in i kameran med någon meter till godo över bilen. Dessutom skulle vi stillbildsfotografera för annonser. Vi hade två dagar på oss, en torsdag och en fredag. Och vi åkte ner med filmkameror, ljud och folk. På torsdag morgon spöregnade det och molnen hängde i trädtopparna. Så när som på några rota som flög ut på rutinuppdrag över Östersjön låg all verksamhet nere. Vi hade genomgång av programmet i rapportrummet Divisionschefen skulle flyga och rallyföraren Ola Strömgren köra bilen. En vit Saab 900 turbo. Med kapacitet för över 200 km i timmen. Jag förklarade hur bilen skulle köra och planet flyga. Och att landningsställen måste vara infällda över bilen. Båda herrarna kliade sig i huvudet och sa att de skulle göra sitt bästa. Regnet stod som en vägg där ute. Sikten var nära noll. Piloten lämnade rummet. Efter en stund brakade det till utanför och vi förstod att ett plan lyft. Det gick tio minuter och vi hörde ett nytt fruktansvärt brak. Samma historia upprepades tre gånger. Sedan kom piloten in och sa Jag ville bara kolla hur lågt det gick att flyga utan att fälla ut landningsställen. Torsdagen hade regnat bort. På fredagen Sken äntligen solen när vi vaknade. Då kom nästa smäll. Klockan 12.00 skulle flottiljen stängas. Ingen flygning efter det klockslaget. Planet rullades ut klockan 09.00 och nu visste jag att vi hade tre timmar på oss. Sedan aldrig mer. Planen skulle kamouflagemålas igen. Vi började med stillbilderna som blev bra. Tiden var nu så knapp att det bara kunde bli tal om en film. Och jag valde den där planet och bilen skulle komma mot kameran. Nu händer följande. Vi åker ut till banhänden och riggar upp kamerorna och ljud och vi har en kommunikationsbuss med oss som har radioförbindelse med tornet, planet och bilen. Allt är noga uträknat. Bilen ska starta först och köra med gasen i botten mot oss och fem sekunder senare startar viggen. Tanken är att de ska komma i bild samtidigt med viggen alldeles ovanför bilen och så ska planet lyfta ovanför kameran och bilen frysas i rutan. Klockan 11.00 är allt klart för tagning. Jag kollar kameran och får en klump i magen. I bakgrunden syns en väg där bilar åker hit och dit. Det går inte. Det blir ingen bra film. Vi måste byta bana. Finns det några alternativ? Från tornet säger man att det finns en annan bana men den får vi inte använda för då kommer planet att flyga över Norrköping. Vi dividerar hit och dit och får efter några minuter okej okay på att byta bana. Vi springer över fälten och är klara på nytt klockan 11.30. Piloten flyger som en fantom. Han ligger på centimeter över bilen med infällt landningsställ. Makalöst! När planet kommer emot oss vid barnhänden lågt om med efterbrännkammaren på för vi omkull av det oerhörda dånet och trycket. Vi hinner med tre tagningar till klockan 12.00. Fotografen signalerar att en är lyckad. Vi packar ihop, tackar och åker hem. Vi lägger in en text i filmen, fryser bilen och justerar ljudet och filmen är klar. Saab har kört den flitigt på olika konferenser och den har gått på svenska biografer och även visats ut i Europa, i Asien och arabländerna. Sabs reklambyrå i England blev så förtjusta i filmen att de åkte hit med ett jätteteam och gjorde en kopia på den. Fast för betydligt mer pengar. Och så fick de pris för sin film också. Så kan det gå. Kapitel 13. Att driva annonsbyrå. Det är som att gå på lina högt över marken och utan skyddsnät. Det finns inga garantier för någonting. Inga maskiner som producerar, inget lager. Att driva annonsbyrå handlar inte om normal företagskunskap. Om du så har doktorerat i företagsekonomi och företagsadministration är det inte värt ett dyft. Vad som däremot är viktigt, och som gör att du inte trillar sönder när det händer en massa elände är att du gjort klart för dig varför du driver en annonsbyrå. Det måste finnas ett mål med verksamheten och vad det ska bli för resultat av den. Att bara ha en administrativ talang driva byrån som affärsverksamhet och ha målet att de anställda först och främst ska jobba in så mycket pengar som möjligt skapar ett rent helvete. Ledningen för en sådan byrå vet ju inte hur pengarna ska tjänas. De har inte verktyget i sin hand. Du- måste vara yrkesman för att driva en annonsbyrå och samtidigt leva ett bra liv. Du måste ha en oerhörd tro på din förmåga och du måste ha en absolut förvissning om vad ett bra jobb är. Först då orkar du med att ta andras insinuationer och lustigheter över ett dåligt jobb. För dåliga jobb kommer alltid ut från en annonsbyrå titt som tätt av dig eller av andra i ditt namn. Det som bär en byrå framåt är den bestämda uppfattningen om vad som är bra reklam och vad som är dålig. Den bär genom framgång och över misslyckanden och den påverkas minimalt av yttre omständigheter. Egentligen spelar det ingen roll om jag får pris eller skit för ett jobb. Jag vet själv om det är bra eller dåligt. I det finns en stor trygghet i en värld där vi är en grupp människor som hela tiden lever på kanten av vår förmåga Ständigt oroas vi av att inte klara av nästa jobb. För det spelar ingen roll hur många bra jobb du gjort och hur mycket historia du kan visa upp. Nästa jobb, är ett oskrivet kort som du ändå tvivlar på att du kan göra något bra av. Så gör du ett bra jobb och blir så gränslöst lycklig. Det är som en sinuskurva och på något sätt bär du den inom dig som en historia. Och historien blir företaget. Och företaget finns inom dig. Jag har aldrig varit nervös i det här jobbet. Eller så störd att jag legat vaken om nätterna. Det är viktigt att ha ett annat liv än det som är annonsbyrålivet. Jag har sett så många tragiska människöden i det här yrket. Just därför att de satsat hela sitt liv på reklamen. Det slutar aldrig bra. Tyvärr är det här en bransch som saknar riktig substans. Du kan rida på vågen några år och sen kommer Dalarna. Och Då är det inte mycket som tar emot och lindrar. Därför tror jag också att de lyckligaste reklammänniskorna är de som har intressen vid sidan av jobbet. spelar ingen roll vad det är men det gör det till en friskare människa på jobbet. Att driva annonsbyrå är att vara medveten om att det är en arbetsplats utan all trygghet. I det finns ett hyreskontrakt med värden, lite möbler och några skrivmaskiner. Det finns medarbetare som om de är duktiga ständigt uppvaktade av andra annonsbyråer som bjuder högre löner, större bilar, längre utlandsresor. Ett ständigt hot. Kunderna är ett ständigt hot. En del stannar 15 år, andra 6 månader. Sommar som morgon. Jag kan vakna imorgon och finna att det finns ingen byrå kvar. Det återstår bara ett antal kostnader, sedan är festen över. Kanske det, men då finns byrån ändå kvar, inom mig. Från tiden på Arbmans, som till övervägande delen var positiv och lärorik, lärde jag mig också en sak. Att aldrig driva en annonsbyrå kring en eller två personer och ha ett antal lärjungar eller jag sägare som sansar runt och jobbar med. Jag och jag har alltid spridit ansvaret och beslutstagandet på de medarbetare som varit villiga att ta det. Vi har aldrig stoppat en kampanj som gjorts på byrån även om vi tyckte den varit dålig. För det finns bara två vägar att gå. Demokrati eller diktatur. Och Väljer du demokrati borde svälja den sanning som innebär att byrån kan förlora både konton och pengar. Det är den svåra vägen. Men för oss den enda. Vi har inte heller haft maximal lönsamhet som mål. Vi har aldrig vridit ut rasan till sista droppen. Massvis med pengar har investerats under åren på trivsamma lokaler och på medarbetarnas utveckling och trivsel. Till kapitlet att driva annonsbyrå hör också konsten att kunna vitalisera sig. Att göra ombyggnader, byta konton i en sådan förändring som man ska göra när det inte fungerar längre. Det är omoraliskt och destruktivt att sega på i ett förhållande som ingen mår bra av. Byta medarbetare är en annan naturlig process som man inte ska stoppa. Inför vårt tioårsjubileum gjorde vi en lista på alla som jobbat hos oss och den slutade på 110 personer. Visst det är det svårt när någon slutar men kan man inte förlora en medarbetare och ta nya krafter tillsammans med en ny då har man inte i branschen att göra. Förnyelse kan vara att byta lokaler. och Det är en avdelning som jag gillar. För då kan mycket rensas ut, rivas och kastas. Det ger också en naturlig anledning till att placera om människor och överhuvudtaget fila på organisationen. Under 15 år har vi haft fem olika adresser. Ser jag på det sätt Lasse har jag valt att driva byrå på så är det den svåraste vägen vi valt. Enklare hade det varit om vi sagt Jag är chef och bestämmer. Du gör som jag säger. Med vår mänskligare och mjukare linje tycker jag ändå att vi har hållit en hög och jämn kvalitet när det gäller det viktigaste jobbet. Att ägna tid åt analysen och ta fram det väsentliga i kommunikationen. Den säljbara skillnaden. Att vi sedan utfört jobben lite hackigt och knackigt stundtals är nog riktigt. Ändå har vi genomgående gjort bra tankarbete. Sen finns det förvisso annonsbyråer som gjort vackrare saker. Men med tunnare konstruktioner. Jag vet att vi haft en byrå med bra miljö och bra kamratskap. Kompromisser blir det alltid. Det viktiga är att man inte kompromissar bort principerna för företagets mål och drift. Kapitel 14 Några goda råd om hur man driver annonsbyrå. Kunden måste själv söka sig till byrån. Leta, vilja något nytt, ha förväntan. Först då kan kund och byrå mötas på lika villkor. Se till att byrån är väl förankrad hos de i företaget som tar de slutgiltiga besluten. Där den vidaste synen på företaget finns. Normalt sett VDn. Ägna mycket tid åt att lära dig kundens produkt. Gå ut bland de anställda. Studera konkurrenterna. Börja inte lösa uppgiften förrän du förstått problemet. Tänk på att du har större chans att upptäcka företagets möjligheter eftersom du inte är belastad av företagets historia. Det är din stora styrka. Leta efter den säljbara skillnaden. Den eller de egenskaper hos produkter som är kommunicerbar och som är en klar fördel för konsumenten. Ta ordentligt betalt från början. Skriv kontrakt. Det tvingar företaget att visa hur beredda de är till förändring. Vänta dig aldrig något tack för att du kanske löst problem för kunden som förbättrat deras chanser på marknaden för år framåt. Du har ju tagit bra betalt, eller hur? Avsluta samarbetet med en kund som inte accepterar dina lösningar eller som inte betalar fakturorna ju förr dess bättre. Ge dina anställda stor frihet för din egen själsfrids skull. Låt dem lösa sina uppgifter på egen hand även om resultatet blir att kunden lämnar byrån. Snåla inte med lön och förmåner inom lagens gränser. En nöjd medarbetare är byråns största tillgång. Om företaget går bra Bjud på resor, fester och extra förmåner. Men räkna inte med att du får förståelse för kostnadsjakt när det går dåligt. Försök koncentrera arbetstiden till 9-17. Det underlättar för alla. Kunden får tag i den de söker. Samarbetet på byrån underlättas. Och kanske viktigast, alla kan gå hem till sina familjer i tid. Ständig övertid som ofta slutar på krogen är en katastrof. Uppmuntra dina anställda att odla intressen utanför byrålivet. En vacker dag är du kreativt förbrukad och då är räddningen ett rikt och levande liv långt ifrån reklamens värld. En medarbetare som inte klarar av sitt jobb får inte sakta frysas ut. Ta dig i kragen och ta upp problemet så fort som möjligt. Det är inte säkert att det är den anställdes fel att det gått snett. Livet går vidare. Det finns alltid en ny chans på nästa byrå. Skapa en god arbetsmiljö. Om inte annat så för din egen skull. Se till att din byrå får ett businessansikte. Även om den är liten. Lämna inte ut ekonomidelen till utomstående. Har du lärt dig det här yrket i praktiken förstår du dig på produktionen. Då är du bäst på att läsa av företagets tillstånd. Glöm inte att 80 procent av det här jobbet är teater. Kapitel 15 Vi säljer Under 1979-1980 blev Lasse och jag mer och mer övertygad om att vi inte ville leva det här livet för alltid. Ta ansvar för alla medarbetarna, deras hustru- män och barn, deras sommarstugor och framtidsdrömmar. Att allt detta skulle hänga på att vi var i hög form varje dag och föregick med gott exempel och drog in nya kunder. Vi hade fått många förfrågningar och sonderingar om att sälja byrån. Den första kom 1972 från Carl Alley som skickade över en medarbetare. Men det kändes inte bra. Andra trevare kom titt som tätt från olika europeiska byråkedjor. För mig fanns det egentligen bara ett alternativ. Det var Doyle Dane Burnback. Den enda byrå jag kände någon tillhörighet och gemenskap med. Och Den kombinationen skulle dessutom knyta ihop min historia på ett tilltalande sätt. Jag skulle äntligen komma hem. Äntligen få jobba på den byrå som jag försökt komma in på i 25 år en dag kom en holländsk copywriter som jobbade med Torline i Holland upp till oss. Han ville se vad vi gjorde för kontot i Sverige. Han blev alldeles exalterad och kom instörtande på mitt rum. Det här är ju fantastiskt, vilka jobb! Ni ska tillhöra DDB. Det var märkligt, sa jag. För det är precis vad vi själva funderat på. Vi har sålt 40 procent av vår byrå i Holland till DDB. Nu åker jag hem och skriver till John Burnbuck och berättar om er. Ja, det är okej. Okay. Det dröjde inte mer än en månad så dök John Burnback upp hos oss. Son till legenden Bill Burnback. En utomordentligt trevlig, öppen och entusiastisk person med stor förståelse för vad vi sysslade med. Nu visade det sig att DDBs styrelse hade tagit ett principbeslut om att inte gå in i Skandinavien som ansågs vara som en ointressant marknad. Men John åkte till New York och fick styrelsen att ändra på sitt beslut. Deras uppfattning var att vi producerade så pass bra jobb att vi moraliskt borde tillhöra DDB. Nu var det dags för lite allvarligare diskussioner. och Som vanligt var Lasse och jag överens. Vi satte ett pris på hela anrättningen och det stod vi fast vid. Det tog 15 minuter att komma överens med John Burnback. Sen tog det sex månader för sex advokater att sy ihop affären. De producerade ett kontrakt på 40 sidor som innehöll både hängslen, svångremmar och säkerhetsnålar. Så som det lätt blir när två företag som inte känner varandra ska mötas. Till de här segslitna förhandlingarna kom jag direkt från sjukhuset. Jag var nyopererad och såg ut som en vandrande vålnad. I pauserna fick jag rusa ut på toaletten och kräkas. bifolket såg livrädda ut. Och när jag flera år senare berättade för dem om hur sjuk jag var då sa de spontant att vi vet att det hade aldrig hade blivit någon affär. Det blev affär och det var från första dagen ett mycket harmoniskt samgående där bi klart sa ifrån att de inte skulle lägga sig i skötseln av vårt företag. Vi beslöt oss också för att ta in en VD för att avlasta Lasse och mig. Efter två år skrevs det 40-sidiga kontraktet om till Tio rader på ett a papper Minns Bill Burnback. En minustext skriven av Ove Pihl till svensk dagspress. William Burnback. Grundaren av Doyle Dane Burnback och en legend inom reklamvärlden avled i New York den 2 oktober, 71 år gammal. För oss som tog våra första stapplande steg i branschen i slutet på 50-talet framstod Doyle Dane Burnback i New York som det stora vägledande ljuset. Den enda världens alla annonsbyråer som visade att reklam kunde göras med god smak, intelligenta texter och konstnärlighet. Nu idag, när DDBs synsätt på reklam på ytan tycks vara varmans egendom kanske det är på sin plats att nämna att i början på 60-talet var det en handfull unga art directors och copywriters som kämpade en ojämn kamp mot den tunga likgiltiga svenska annonsbyråvärlden med en ledning som först och främst såg till förtjänsten. Vi drogs med och fick kraft och insikter av kampanjer som Volkswagen, Avis, Levi's Bread, Sony Polaroid, Chivas Regal, för att bara nämna några. Kände kraften. Här i Sverige var Kurt Lundqvist en av de första att känna kraften i DDB. Sen kom Arbmans och sen kom en explosion av unga annorlunda annonsbyråer. Hos Bill Burnback har de flesta av de stora amerikanska reklamskaparna fostrats. George Louis, Mary Wells, Ron Rosenfeldt Bill Tobin, Helmut Kron och Bob Gates. Bob Levinson, Burt Steinhauser. Listan kan bli lång. Han skapade en annonsbyrå där talang och konstnärlighet kom först. Där tilliten till talang var större än på alla andra byråer. Där friheten skapade storverk. Där intelligens och känsla för yrket skapade en utstrålning och en öppenhet som många av oss fick del av i New York under våra första år i yrket. Tack Bill Burnbeck. Ove Pihl. Eftertext. Hela byrån var på resa i Nordnorge, Hurtigruten. Vi hade stigit på båten i Bodö och var på väg till Kirkenes vid ryska gränsen. Kvällen hade börjat med iskalla Dry på akterdäck med dragspelsmusik från ett hemvändande spelmanslag. Och Runt omkring oss Nordnorges kantiga, höga klippöar och det svarta ishavet. Där satt vi nu, många timmar efteråt, i försalongen vi pratade minnen, och jag kanske allra mest. Jag brukar inte berätta så mycket i vanliga fall men den här kvällen blev annorlunda. Jag måste ha pratat i timmar. Bengt Danielsson puffade på sin pipa och tittade lite förundrad på mig. Det här skulle ju skrivas ned, herregud. Det här är ju en bok. Jag svarade tvärt nej. Man kan möjligen tala om sig själv men man får inte skriva en bok. Stick inte ut huvudet för långt. Du förlorar de få vänner du har. Gör det inte viktig. Kom ihåg att du är ingenting värd. Bengt var på mig några veckor senare om boken och jag började så småningom att bli vän med tanken. Varför inte? Vad bryr jag mig om vad andra tycker? Vore roligt för barnen. Jag håller i alla fall på att avsluta min karriär i reklamvärlden. Alltid retar det någon. Kan det finnas något att lära ut? Var ja, 60-talet kanske inte det viktigaste som hänt i vår bransch? 30 års arbete, bland de duktigaste i världen. 17 år som egen företagare. Okej, okay, Bengt. Vi försöker. Den här boken blev resultatet av många timmars samtal mellan Bengt Danielsson och Ove Pihl i New York 1986. Det är aldrig berättat, publicerades 1988. Efter att ha lämnat Falk och Peele, DDB skapar Ove Pihl framgångsrika kampanjer för Mitsubishi Cars Sweden. Satt i styrelserna för Konstfack Berg School of Communication, Beckmans Designhögskola och Sandell Sandberg AB. Ove Pihl invaldes i Platinaakademin, Sveriges Oscar i reklamvärlden. Utvaldes för juryarbete i Sverige, Tyskland och USA. Hans arbeten i reklam presenterades i en separatutställning på Landskrona museum. 1991 startade han Page One Publishing, ett helt nytt slags bokförlag. Under de följande torvåren skapade förlaget cirka 6 miljoner inbundna ämnesböcker. Förlaget skapade idéerna till böckerna, hittade kunderna, designade, producerade och distribuerade böckerna. Som mest upp till sju språk. Förlagets kunder representerade hela det svenska näringslivet, försvaret, kungahuset och många europeiska företag. Under den tiden producerade Page One Publishing förmodligen Sveriges största bokproduktion genom tiderna i en enda tryckning. En miljon böcker i stort format. Böckerna kom in till Sverige från Belgien i 60 och långtradare. 2004 köpte Ove Pihl Husby prästgård från 1650 utanför Nyköping. Där fick han äntligen ro och utrymme att på allvar ta upp sitt måleri som hade fått träda tillbaka under alla dessa år i reklamvärlden. 2010 invigdes en av hans målningar i Husby-Oppunda kyrka. En unik kulturhändelse. Ove kallar måleriet för sin tredje karriär. Reklamguren, bokförläggaren och nu konstnären. Ni har hört Det aldrig berättat. Ove pil 30 år, i reklamvärlden. Författare Bengt Danielsson. Utgiven på Valström och Vidstrands förlag 1988. Uppläsare Torsten Wahlund.